Tjenare streamen! Oj, sorry om det lätt, men ja, välkommen tillbaka till en ny stream här på Fotbollsfillers kanal. Och ja, yeah, let's go! Let's go alltså! Välkomna till en helt ny stream här på min kanal! Det är nice! Nice! Nice. Så. Oj. Vad lagar det till där? Oj. Så. Och vart ska vi hoppa då? Vi kan hoppa till det. Så let's go. Vilka inne då? Där man... Tjena falle! Tjo! Skriv lite saker så blir det nice. Skriv frågor. Det är väldigt nice. Oj, vänta. Åh nej, jag kommer inte fram dit. Eller? Jo. Blåpump direkt. Ja. Så. Jag backar den här saken här. Efter det så ska jag bara lägga ut på Snap, alla kommer in. Oh, en blå år också. Så, vänta till som heter Minis. Oj. Ja då, jag hittade Minis. Vilka inre? Ingen inre. Här uppe var det en innan, men... Jag hittar ingen. Här är det någon. Lovar jag dig. Där nu ja. Ja.
Jag slänger ut min minislinga. Så gör vi. Ska man... Vi gör faktiskt så. Typ inga rockets. Måste hitta rockets. Röd nice. Vem är inne? Witch. Här har vi en. Som inte är så hög alltså. Okej, nu tar vi han här. En hype upp lite streamen. Vem är... Jag har inte pratat så mycket, vänta, jag är typ så här inne i gamet väldigt mycket nu. Men vem är inne? Alla som inne skriver någonting, alla som inne skriver någonting, jag tror det är en bara för att stå den. Fegis, där var han där, nu skön är han där. Hur skönt träffar han mig. En himla crossbow alltså. What? What? Hur kan han träffa mig så mycket med sin crossbow? Vad la jag med det nu? Jag måste komma ihåg det alltså. Jag kommer inte ihåg vad jag la med det heller ju. Han blev sniperad. Tja Filip. Där uppe är han. Ja då! Såja! Såja! Gå inte på med tips bara. Exakt alltså. Den som skjuter mot Felix alltså. Den får igen.
Nu hade jag velat ha lite mer material. Bra fylla. Det är bra fylla. Vad är det där nere? Är det en skar? Nej. Okej, ska man gå upp och ta den här looten här? Ja, det gör jag. Vänta, just det, jag vet vad ett medkit är. Oh shit, vad jag laggar nu. Det finns ju loot där uppe, men vänta. Oh. Skriv lite frågor, Filip. Det blir nice då. Är inne på medkit? Ja då. Oj. Oj. Oh, den sköt. Nej, jag skiter faktiskt i den looten där uppe alltså. Jag orkar inte gå för den. Det är läskigt nu alltså för... Vem är det som skjuter alltså? Who is trying to shoot? Åh, herre vad nära meteoriten är nu, vad heter det? Kör med den kaninskrinsen. Ja, okej då. Det kan jag göra. Kör med det efter detta gamet. Eller alltså nästa game då. Jag kör efter detta game, kör med kaninskinnet. Eller Rabbit Raider. Där måste jag öka trä alltså. Det var mitt... Oh, vad rädd jag blev när... Arsenal Tottenham. Tottenham. Det är Tottenham. Tottenham, RIP, Filip. Nej, men jag säger Tottenham. Är det värt att gå för den här kistan? Åh, herre vad jag laggar, va? Vad händer? Jag vill inte komma hit, vänta. Snälla, något bra. Oj, yes, minis, det var inte så bra. Oh, någon sköt. Okej, jag drar innanför. Vem sköt alltså? Vem är det som skjuter mot mig alltså? Den ska få i alla fall. Vem sköt? Kan ha varit därifrån ju. Det tror jag det var. Det där är han. Oh! Booja! Det lippte ändå. Den var nice. Den tycker att jag var nice. Så ja! Get wrecked! Så ja! Så ja! Nu känns det nice alltså. Här är något. Det var inte så nice den killen alltså. HS var POOM! Sniper God. Yeah boy. Sitt ner i båten. Sitt ner i Filles båt. Ja. Sitt ner i min båt alltså. Jag kollar mig till dit. Det är det där fall den. Det är så nice. Det är så coolt. Vad ska jag göra? Jag vill gärna inte dö nu. Ja, det vill jag aldrig. Filip, du är en väldigt aktiv följare. Det är väldigt nice alltså. Om du subbar då. Jag hoppas jag gör det. Ja, men det hoppas jag. Men. Eller jag vill. Eller jag. Byggkällan är inte så fel. Ja, jag bygger nu. Oj. Jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Det kommer någon. Filip, skriv vad jag ska göra. Skriv vad jag ska göra i gamet alltså. Jag försöker göra snigel. Jag har subbat.
lovar det är någon bushcamp någonstans. Jag bygger en högre. Eller skriv vad jag ska göra. I don't know what I'm gonna do. Jaha. Vad är alla egentligen? Där har vi en där. Kolla nu. Filip sniper gaddar med. Kolla nu Filip. Det är bakom en bakom han, det kommer en bakom han. Oh, we are big. Och sen han, ja då. Så skjuter han rockets mot mig såklart. Varför är alla mot mig? Varför är alla mot mig? Ja då. Han skjuter mot han. Hej, ska jag. Ja. Okej, han stack, han stack. What? Jag skjuter honom. Jag har inget att bygga med ungefär typ, eller typ. Där har vi en. Så död. Jag vet inte vad han gjorde. Men yes. Snälla, hade han material. Jag går faktiskt för den där. Snälla, lite material då. Jag kommer pusha han där. Nej, jag kommer inte alls. Jag tog launchpad. Jag drar innanför nu. Lägg till dig på Fortnite. Lägg till. Okej, detta vinner du kungen. Tack. Okej, då lägg till mig på Fortnite. Så blir det nice alltså. Material, kom igen. Där har vi en. Snälla då. Det är fyra pers kvar. Håller med Axel, fyller väg på Fortnite. Tack. Tack hörni. Åh, så måste jag gå bort. Vad rädd jag blev. Wow. Så. Okej, nu vad ska jag göra? Nu vad ska jag göra? Där har vi en till. Snälla då, eller där, kolla nu. Skit. Okej, det är jag och två till. De fightas också. Kolla nu hur många pikar där. Jag taggar, jag träffar ju. Campa, nej vänta. Jag taggar han. Såg ni inte eller? Jag träffar han. Yes, jag är innanför igen. Det här måste räknas som innanför, hoppas jag. Jag ska hacka lite nu. Kolla. Ser du meteoriten där? RPG, vad skönt. Hur ska jag göra?
Jag gör så. Noll rockets, det är inte värt det. Snyggt, tack. Där har vi en till. Vänta, jag kan kota ner. Varför åker den inte ner? Just det. Ja, jag fick en. Men jag fick en, det är jag en till. Snälla nu. Skit också, åh nej! Oh my god. Vad dåligt av mig alltså. Det är skönt, vad dåligt. Åh, vad dåligt. Bra jobbat ändå. Vänta, jag kommer snart. Jag ska hämta min mobil och lägga upp på Snap att jag är live. Eller streamar och så. Men jag stannar kvar i streamen. Back again. Jag gillar ändå som en... Jag gillar ändå som mina snipes i... Jag har lagt till dig. Okej, bra. Jag gillar ändå som mina snipes. Här har vi dig. Exakt. Men jag gillar ändå som mina snipes i det där gamet alltså. Åh, nice. Jag gillar det bara. Vänta, jag kommer köra lite solo idag. Eller nu. Men vi kan köra en annan dag. Skulle jag köra med kaninskinnet? Vill du det, Fredrik? Stream. Gilla. Jag vill lägga ut på Snap att alla ska komma in. Okej då. Nu får ni hypa. Så jag vinner. Nu kör vi. Okej, så kör med detta. Detta skinnet. Vilken backpack då? Eller jag vill inte ha den här glide. Eller den här. Fixan. Jag kör med den. Jag hoppas någon mer kommer in alltså. Men det där var ändå så. Vad tycker ni? Tycker ni det var ett nice game? Det var ändå så ganska nice game ändå. Tycker jag. Jag tycker det var nice game. I think it is a nice game. Jag ska bara kolla en sak nu. Det går snabbt. Nej. Okej, kolla nu ner. Jag ska bara kolla på min... What? Vänta, nu. Jag ska bara kolla på snipen. Nu kommer den. Boom. Hur är grafiken? Kan ni skriva hur grafiken är? Kan ni skriva hur grafiken är? Är den sådär eller? Är så bara den är sådär typ. Du. Är den jättedålig? Vill på Axel ni får skriva. Bra. Är den? Oh, vad nice om den är bra. Sen är bra. Den tror jag du menar. Kör. Vad ska vi hoppa? Vi kör retail. Innan hoppar jag tiltad. Nice. Lolmen. Vem är du? Just det är säkert Sebbe tror jag. Okej, känna Sebbe om det är du. Tror det är du.
Sebbe, jag gjorde ett nice game innan. Eller ganska nice. Fick några nice snipes ändå. Tycker jag. Sebbe, kommer du på onsdag, tror du? Det är Sebbe, ja. Sebbe, kommer du på onsdag, tror du? Du får inte vara sjuk längre. Hur mycket komma kommer. Japp, okej, bra. Nice. Vilket hus ska man ta? Vilket hus ska man ta det? Skit när jag har tagit mitt hus. Jag var i hela friden. Jag kör detta huset då. Nej. Kör någon igen. Snälla shotgun nu. Shotgun. Ja då. Oh what? Två blå pumps. Och tre pumps. K-bra, tack. Är frisk. Okej, bra så. What do you mean? 44, vi kör så. Double pump. Hype honey, hypa. Då kör han. Okej, nu. Kom då. Exakt. Kom inte mot mig, alltså, din lilla fegis. Din lilla banan. Herre, jag var ändå så ganska nära på död, alltså. Skit! Jag är död. Åh, jag fick honom. Kommer en till. Åh! Shit, hörni, vad säger ni om det där? Hörni, vad säger ni om det där? Nej! Hörni, vad säger ni om det där? Tycker ni det var nice, eller? Jag har honom. Alltså, beast on Fortnite, hörni. Oh my god, alltså. Oh my god, det säger jag. Jag tyckte faktiskt att det där var ganska snyggt ändå. Ja. Yeah. Shit. Och många kills. Alla bara kom till mig och bara. När man gör med i kriget så bara kommer Felix bara. Shit. Det där var jag ganska nöjd med ändå. Oh my god. Jag lovar det kommer vara någon noob som kommer ta mig. Lova dig. Tror du det är någon kvar, ni? Tack, hörni. Nej, droppet.
Den kom jag på det. Oh yes. Jag tror han tog droppet. Ja. Yes. Kom då. Kom då hörni. Kom då. Kom då. Kom då. Om jag går för droppet. Tog han droppet precis. Vad är du? Jag tror det var någon som tog droppet precis. Där är du. Där har vi också en ju. Vad skön. Nej! Det är en som pushar mig. Där har vi en. Den där lilla busken alltså. Du ska inte få stoppa mitt game. Så. Yes, han fightas. Jag skiter faktiskt här nu. Jag kommer gå för loot. Men vem är det då? Där var du. Nej! Jag hade ju så... Jag hade sju kills och det var ju så himla... Och så kommer det nog med en kill! Skämtar han? Det har kunnat vara så himla bra game. Det hade kunnat vara ett sånt himla bra game. Så nu bra game det har kunnat vara. Så kommer en himla noob. Som score. My god. Pallar inte. Hörrni, alla som inne skriver någonting, alla som inne skriver någonting. Oh my god. En himla noob. Ska vi köra några games? Jag är inne. Du. Ska vi köra några games? Inte nu, jag kör lite solo nu, men ja. Oj, vänta. Ska vi fixa en sak? Alla, hörni, såg ni vilken noob som fick mig? Ska jag, ni såg det? Alla, hörni, skriv om ni såg nooben som fick mig, alltså. Jag hade ju 7 kills. Jag såg, ja. Herregud. Hörrni, skriv frågor. Ska jag sätta igång musik? Vad tycker ni? Vad tycker ni? Vad tycker ni? Jag sätter igång musik. Kolla, jag åker igenom den här nu. Yay. Skriv om jag ska sätta igång musik sen.
Eller så det kanske är jobbigt att kolla på om jag har musik. Jag har musik. Ja, efter gamet. Ja. Hej, hallå hörni, skriv! Sen efter jag, om jag, när jag har kört, då får ni skriva vilket skin jag ska använda också. En tar mitt hus. Den nubben har tur. Den där himla nubben alltså. Den ska inte få komma loss alltså. Yes, en boll. Okej, let's go, honey. Ingen shield alltså. Skit i, jag kör ändå. Nej, jag kunde inte, hörni. Jag kunde inte. Tja, är live nu. Oh, Kalle, du skulle sett mitt game innan. Jag hade 7 kills, som var typ 27 kvar. Jag hade kunnat fått ett himla high kill game. Okej, okay, hörni. Ska jag ha musik? Ska jag ta sätt på musik? Kör min spelista. Jag har gjort en spelista livestream. Jag kör med den. Nej, vänta. Ja då. She know me. Ja. Vilket skin? Vilket skin jag ska ha? Vilket skin ska jag ha, ni? Vilket skin ska jag... Det ska vi först... Det får vi... Eller har jag? Och inte no skin. Start a wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan. Vilket skin har ni? Skriv. Jag skriver först, det tar jag. The Reaper. Okej då. Eller så ska vi först vilken backpack jag ska ha. Den blir det. Do bad things. It's a lot of bad things. Don't you wish you know me. You know me. Den så ska vi först vilken backpack. Ägg. Nå okej. Den så ska vi först vilken yxa jag ska ha. Den använder jag. Vilken yxa ska jag ha? Ni kan typ så här beskriva den, alltså, om ni inte vet ägget. Eller om ni inte vet namnet. Sorry. Basic. Menar du den? Party. Do you know me? Alltså menar du den vanliga? Alltså... Penna. Ja, men då kör jag penna för jag fattar inte vilken du menar. Glider. Välj vilken glider. Men jag tog pennan nu. Nästa kan vi köra basic. Vilken? Oj, vilken glider? Det.
den första. Brum, okej, brum. Jag vet inte vilken den första du menar, eller alltså. Vilken sån här ska jag ha? Alltså vilken skydiving? Vilken skydiving? Then they wish and I wish and I wish and I wish and I wish and on me. Eld, okej. Okej, vilken sån här ska vi ha? Vilken loading screen? Ninja. Okej då, den. I think you mean this. Jag tror du menar den här Elite Agent, så nu kör vi. Yeah, boy. Okej, let's go. Alla som inne skriver potatisägg. Alla som inne skriver potatisägg. Jag kan inte ha hög musik för då... Då hör inte jag i disk eller i Fortnite. Potatisägg, okej. Sebbe och Axel inne, vilka mer inne? Man hör knappt musiken, hörni, men... Så. Är det bara de två inne? Det är några mer som kollar men inte skriver, tror jag. Vad ska vi hoppa, hörni? Vad ska vi hoppa? Snabbt skriv. Jag hoppar retail. Nej, det är inte alls. Jag hoppar. Vad ska vi hoppa? Jag hoppar salty. Om ingen skriver innan salty så hoppar jag. Ingen har. And I wish, and I wish, and I wish, and I wish. Snobby. Snobby, det är ju lite långt ifrån nu. Nej! Nej, jag glömde ta brum! Jag råkade ta av den här gliden. Det här är ju sett i mitten, det här är ingen annans. LMG. Nej, hörni, jag stänger av musiken, sorry hörni. Jag kan tyvärr inte ha musik, jag måste koncentrera mig när jag kör. Det kommer in inte mer. Så gör man om man vill bort med han. Easy, hörni. Eller vad säger ni? Hoppas det finns shield. Kolla när jag får värsta longshotet här med den här. Grann. Det var nice som jag fick igen. Alltså jag måste börja ta shield. Jag är ju typ, jag hatar inte ha shield. Det är den värsta som finns. Ja, där fick in den. Så såg jag inte han. Timon Kvist, kung. Your team, my man. Ja, det är väl jag skinnar. Du, jag kör solo nu, sorry. Kör circuit breaker. Then.
Den. Läpps, okej då. Sån tjej. Skriv, skriv challenge, så ska jag göra. Jag kanske gör dem då. Vissa kanske, vissa gör jag, vissa gör jag inte, okej? Okay? Skriv challenges då. Bara kolla om vi har gått upp någon sub. Nej. Då har vi tyvärr inte då, va? Men, ja. Det gick. Skriv... skriv challenges. Wand on chest challenge. Vad är det? 36 no-scope. Skriv 36 no-scope. I slutet bara 36 no-scope. Hallå Tim, du skulle sätta min mitt game. Du har satt upp 27 kvar, du hade 7 kills. Det kunde vara ett så himla nice game. Och så kommer en noob som fick, som hade en kill. Eller han fick mig, så fick han en kill. One chest. Menar du att man får ta en chest? Ja, oh, one. Ja. Man får bara ta en kista. Får man inte plocka upp något med vapen eller någonting, Axel? Man måste plocka upp någonting med vapen. Och man plockar upp så här vapen som bara ligger. Man ligger och skräpar. Nej, men. Okej. Två pers bara. Så där kan jag säkert räkna fel. Skid också, kom igen. Nej, jag visste det. Åh, du får ta kill som en... 18 HP. Jag pallar inte. Vänta, jag kör några... Jag kör några vanliga game. Och så man har. Men sen kanske jag kör challenge. Åh. Jag dör ju hela tiden. Men det är skitlängs jag känner. Hörrni, alla som är taggade på season 4 skriver hashtag team Fille. Hashtag team Fille. Alla som är taggade på season 4. Hashtag teamfille. Teamfille. Yeah boy. Vi kör lite tomato då. Tomato town, tomato town. Men jag får mod. Jag har några mods, men du är mod till mig, kan jag få mod? Vi får se. Inte den här streamen tror jag inte du kan få det. Jag ger nog inte några mods i den här streamen. Men jag sprider till alla era vänner att jag streamar och att de ska subba. 140 subs. Målet. Inte idag kan vi inte få det, men... Kolla här, det kommer typ komma 4 per sig, tror jag. Vänta, 1, 2, 3. Eller jag vet inte. Nej. Jag tror jag går för detta huset här borta. Japp, jag går för huset, jag går för huset. Jag är feg, jag går för huset. Jag får komma upp. Kör undervåningen då. Yes, yes. Det är en uppåt mig, tror jag. Nej. Den fightas, hörni. Kom igen, boys. De fightas. Jag skiter i. Jag täcker luta. Jag är feg nu alltså.
Jag är redigt feg nu, alltså. Jag vill inte vara så här feg. Och bara vara så här. Och jag, man så hör att de fightas fast. Det är jobbigt, man hör att de fightas. Man vill verkligen gå på med som man har typ. Jag vill ha shield. Jag känner mig mycket säkrare med shield. Och så får jag inte det, men jag får en blå AR och det är väldigt nice, alltså. Vänta. Vart får man? Får man... man får ingenting, men jag tror det är challenges eller någonting. Jag vet inte, jag gör ingen challenges längre. Det är så tråkigt. Men jag tror det är typ... Man får ingenting, men alltså... Om man typ kanske åker igenom 7 stycken eller någonting. Då får man... Ja, jag hittade dig. Yes, de fightas. Och så! Jag hatar detta! Hatar detta, alltså. Orkar inte. Varför går det inte bra nu? Det gick jättebra innan ju. Alla, Filip, är du fortfarande inne, eller? Are you in in the game? Vänta, jag ska hämta min mobil, okej? Ja, bra Filip, bra Filip. Jag ska hämta min mobil. Den är så, kolla om Kalle, eller kolla på hans film. Jag ska kolla så här om... Vänta, vi är så här, vi är så. Japp, Kalle streamar, vänta. Han kör med Karl. Okej. Sprit era vän. Och 5 inne nu, kom igen nu. Vänta, vilka inne är ni? Alla som inne skriver bananmos. Alla som inne skriver bananmos. Kör retail då, direkt nu. Alla som inne skriver bananmos. Okej, bra. Bananmos. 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 Hej, tjena Viktor. Du. Oh, herre, detta är nya tilter, alltså. Orkar inte, jag kommer inte få något vapen. Jag lovar dig. Man tar mitt hus också, såklart. Nej, jag kommer före ner, exakt. Och så går han för... Så går han till mig, såklart. Ja då. Oh ja. Så måste jag ladda. Och så måste jag ladda. Jag hade fått den om jag inte behövde ladda. Hatar Fortnite. Hatar detta, alltså. Nu kör vi. Jag älskar Fortnite. Fortnite är det bästa spel som finns nästan i världen. Men först kommer Minecraft. Nej, det gör det inte. Men... 20 inne. Nej. Fille fish. Fille, ska vi köra en duo sen? Sen kör jag inga mer duo sen. Nej. Det var för han kom in först. Filip, vill du köra en duo sen? Sen kommer jag köra solo, men jag kan köra en duo om du vill. Jag kör bara en duo. Du skriver om du vill det, Filip. Så fall en white där efter gamet. Jag kommer dö nu om jag är på retail igen, men... Alla har sån flyt för att jag behöver ladda om. Ladda om flyt och så.
William, jag ska kommer köra sol. Jag ska köra solo, men jag ska köra en duo med Filip, men sen ska jag köra solo, men nej, det är lugnt kungen. Okej, då kör jag solo. Alltså flames är inte jättenice ändå. Man ser typ ingenting. Tjo, Wilmer. My man. My man Wilmer. Och jag står fortfarande på det där bra gamet jag hade, alltså. Orkar inte med det. Han tar mitt hus som alltid. Kör här då. Ja då. Ja då, en shotgun. Kör med bubblorna. Var är min? Jag menar, alltså, var är min? Vad menar du? Bubblorna eller va? Jag fattar inte. Bubblorna, vilka är det? Jag läser honom nu. Illa bäst på Fortnite. Hey boy. Så du menar ju du. Du menar ju File. Så du är Filip. Snälla, Shields. Eller Pump, ja då. Det ligger alltid Pump i detta huset. Alltid. Så alltid. Förstår du vad jag menar? Alltid. Big Shield. Ja då. Älska boll. Åh, snälla. Alltså, det finns ju ingen shield. Men han skjuter. Hello, my friendo. Nej, jag sa han har sån tur! Kolla lite upp igen nu. Jag lovar. Nej, han dog. Fortnite, alltså jag... Varför är Fortnite riggat? Men åh, så råkade jag... Kommer sen. Okej. Nej. Snart har jag varit live en timme. Alla som är inne, jag vill veta igen. Alltså jag vet inte, jag kan ju säga kolla liksom inne. Nu står det att, jag ska kolla liksom, det står att Filip inne och jag. Det står jag inne och William och Wilmer. Men jag tror faktiskt att en någon Sebbe kanske är in. Okej, ni får välja vad jag ska hoppa, hörni. Den som skriver först vad jag ska hoppa väljer alla så. Okej, ni får jalla nu. Den som skriver först. Ja, så här ser kartan ut. Den som skriver först. Där kommer jag hoppa den där ni skriver. Jag visste att han skulle skriva det. Tilted, loot, like. Aha, alla skriver olika. Men Tim var först och jag hoppade Dusty. Jag visste att någon skulle skriva Dusty. 100%. Ja, jag hoppade Dusty. Jag tänkte det bara. Jag tänkte så här, jag hade skrivit Dusty. Och så bara skriver de. Ja, jag skit också. Jag gillar inte Dusty, men... Det är reglerna. Okej, tror ni det kommer många eller? Det ser jag själv här. Nej, det är en annan. Okej, jag måste först ner alltså. Eller ska man ta vapen på... Vad är det där uppe? Det är ingen shotgun. Det var en shotgun. Jag går för den. Det är värt det. Lätt värt det.
Jag nackar den här också. Okej, någon nackar det där. Och det var en pump ju. Han har inget vapen. Kom då. Så inget att bygga med. Om man där får mig, alltså om man där får mig, jag får ju... Jag tror arg jag blivit om man där fick mig. Jag hade inte velat se mig så arg. Så nu tror jag fick över detta. Okej, hörni. Skriv frågor. Mangla med frågor. Mangla. Skriv så här liksom. Redigt nice frågor. Åh, kolla lite skott jag har till allting. Den här inne. Ubrush! Och så chokar jag. Inget shotgun ammo såklart. Kolla nu. Nej. Det är så kört för mig. Det är så kört för mig. Ja. Där var det ju en till ju. Jag tror det är rätt kört för mig alltså. Han är skitlåg ju. Ja då. Shotgun ammo. Jag drar lite i alla fall. Tim, vart ska du sätta på fotboll? Fotboll, I think. Nej, jag vet. Jag kommer göra. Tim, det var bra idé att hoppa. Där var en till. Bra idé att hoppa Dusty. Tack, Tim. Det gick ganska bra. Bara att jag inte har så mycket HP. Det är det enda dåliga. Men annars har jag ju 4 kills och så. Nu tänker jag gå och luta, alltså jag tänker gå och luta, nej. Tumme upp. Tumman ser så rolig ut på datorn om man säger, kolla. Peter. Vem är du? Nej men, där var en till ju. Jag är död på ett skott. Vad håller han på? Hej! Let's go, hörni! Aj, jag kan inte göra någonting! Jag lovar, han har inte mer än 5 kills. Han hade 5. Vad sa du om fotboll? Hörde inte. Nej, jag sa bara att jag skulle sätta på fotboll. Så kastar han min himla. Och så tar han minigen. Skön vad dålig han är. Jag ska sätta på fotboll, sa jag. Vänta. Men ni som tittar, glöm inte att titta. Ja, tack Axel. Du är väldigt snäll. Jag ska bara kolla. Har gått upp någon sub, tror ni? Oj, vänta. Men nej, what do you think? Vänta,
Jag kan inte kolla. Vänta, jo, det kan. Eller jag kan ju... Jag kunde kolla på Lightroom, men... Har jag gått upp en sub? Ja! 2 subs, hörni. Bra, hörni. Bra. Kom igen, nu fortsätter vi så här. Mer subs, mer... Nej, men... Subs. Det är nice att ha subs. Yes. Kör igen. Ja. Oh shit! Jag är 134,3 nu. 135, japp. Jag subbar. Ja, bra. Är du människa? Ja, men nej. Men nej. Nej, men nej. Alltså, idag när vi körde match så sa jag, då kan jag sparka på en. Och då, jag har svinont i tån nu alltså. I min nagel. Svinont alltså, den kommer bli blå. Blir blå. Och ni som undrar, vi vann två, vi spelade 2 matcher idag. Vann båda. Första var vi med i 2-8, eller vi var borta från 2-8, och sen andra vann vi 0-6 eller 6-0 eller nu vill ni säga. Yes. Vad ska vi hoppa? Where did we jump? We gonna jump retail. Yes, we gonna do. Jag missade upp ett mål. Ja, men det gör ingenting. Crossbar, det var meningen ju. Ribban, det var meningen. Sköt ribban, det var meningen så. Säg att det var meningen. Jag suger på. Nej, du äger. Sju, kolla här! Alla som inne skriver banankaka. Alla som inne skriver banankaka. Jag bara hittar på någonting, banankaka. Så blir det bra. Alla som inne skriver banankaka. Banana cake. Hur många är här då? Banankaka. Äppelkaka. Banankaka. Okej, 2 pers. Han tog det. Jag tar alltid rätt. Jag lovar. Aj. Vad är det ni skriver? Eller en skrev. Kolla nu. När jag går ner här. Ja. 100% vet du det. En. 100% en. En pump här nere. 100%. Kolla här. Här kommer det ligga en pump. Det var ingenting. Jag sa ingenting. Skämtar du? Det ligger alltid en pump här ju. Ja, jag drar hit för att gå och hitta en pump alltså. Eller inte en pump, eller jo, pump. En... Ja, en pump. Så ja, en 2 pumps. Jag kommer ta honom sen. De ekhagen sparkade typ hela tiden. Ja, de var helt sjuka typ. Nej, men alltså, de var jätte typ aggressiva. Oj. Oh yes. Det var en där borta. Den är mig. Skit. Så jag boys and girls. Nej, det var det nog ingen tjej inne. What? Vad kontakt? Kolla där. Let's go alltså. Vi är så. Varför du pushar mig? Kalle, vänta. Åh, tjena Kalle. Håller med, de var sämst. Vi suger, jag missar upp ett mål. Nej, men alltså det gör ingenting. Kalle, du spark. Kalle, det sparkade på dig ju. Ja, Alex. Eller inte Alex i vårt lag, men andra. Eller Alex i dans lag sparkade på Kalle. Han bara, oj. Nej, men. 8 in nu. Kom igen nu. Men jag uppskattar lite shield alltså.
Yes, en big shield. Mitt rekord är 21 tittare. Mitt rekord är 33. Tjo, Gustav! Mitt rekord är 33. Då var det så här massa haters och så inne. Det var jättenice. Nej. Det var Kalle. Kalle, kommer du ihåg när vi fick 33 personer på vår stream? Eller på min, eller när vi var, jag var hos dig. Tjena, Fille. Tjo. Oh, yes. Kalle, skriv om du kommer ihåg det. Ja. Det glömmer man aldrig. Nej men. Är jag inne för er då? Oj, ja, det var nice. Det var himlans nice. Vad lät som det var här? Hörde jag fel? Audio. Nej, uppe igen. Get wrecked, bro. Ja, high ground, det har inte du. Kan du bygga det, eller? Jag kunde inte bygga ju. Tänk på golvpump, jag vet inte. Alltså, jag kunde inte bygga när en kill. Men GG, oh my god. Alltså jag kunde inte bygga det här ju. Jag ville bygga. Hur riggat? Herregud. Oj. Tänkte kolla väl pump. Alltså jag fyller av ritt mig. Alltså jag kunde inte bygga det ju riggat. Heidi, what do you have to be mad? What? Nu är jag 134. Kom igen nu, peppa upp till 135 som jag hade innan. Vad skön. Händer. Vad händer? Kom igen nu, peppa upp till 135 som jag hade. Vänta, jag måste bara kolla på en sak. Vad händer? Kom igen nu, peppa upp till 135 som jag hade. Ha. Vänta, jag måste... Jag kollar på min egen... Oj, vänta, jag måste bara öppna fönstret. Det är ju skitvarmt. Hallå hörni, vad tycker ni om att jag ska köpa en webcam? Tycker ni jag ska göra? Tycker ni jag ska köpa en webcam? Ja, oh, vänta bara, jag ska öppna fönstret. Men skriv om ni tycker jag ska köpa en webcam. Ja. Nej, nu är jag 133. Vem är det som ansabbar? Nu är 132! Vem är det som ansabbar hela tiden? Orkar inte. Jag som gör det. Nej, 133 nu mitt i allt. Vad varm jag är alltså. Vänta, jag måste bara pausa och kolla en sak. Åh, jag måste kolla en sak till. What? Men Kalle! Varför sabbar du på mig? Jag kommer göra det på dig nu. Alla subbar hörni. Kom igen nu! Vi måste komma upp till 135 som var det innan. Vänta. Måste vi på det nu? Ja.
Vilka är inne? Skriv vilka som är inne. Alla skriver någonting som är inne. Jag själv i retail. Fy sjuttsingen, vad tråkigt. Jag inte var själv. Jag ska. Det var länge sedan jag hittade alltså. Jag är inne, okej. Bra. Det är bara du som är inne, Viktor. Är det bara Viktor som är inne? Nu får ni hypa upp lite här. Yes. Jag tar mina... Jag tar dem sen. Mina slurps. Eller är det någon inne? Fyra inne nu. Jag är inne. Timme inne. Bra. Good job. Hype i chatten. Hype in the chat arena. Ja, hypa. En till big, jag tar den. Just take it. Take it easy. Du-du-du-du-du-du-du-du. Så jag vill inte vara själv, det är så himla tråkigt. Och jag hade gärna uppskattat en bättre tactical. Jag vill inte ha en grå. Jag kan inte ha en blå nu. Nej. Banankaka. Bra. Chill. Nej. Skid också. Oh yes. En bit. Här är det läsande var någon här. Det var det också. Kolla nu. HS med revolver. Let's go, hörni. Nej, vet inte. Jag hinner ta den här taktikalen. Alltså. Hinner jag. Oh, yes. Digel. Where are you, my friendo? Kom då. Heavy bullet ska jag lova 100%. Nej. Så vad är han då? Where are you? Nej, han vill inte komma, då lutar jag väl då så länge. Chagjag. Jaha. Det kanske jag behöver nu efter den här fighten. Nej, han är så dålig så jag behöver inte det. Där är han. Man kan skjuta dig emellan då. Va? Alltså. Jag gillar det till det. Ja, men alltså. Hur kan han skjuta dig emellan? Hur skön kan han skjuta dig emellan? Jag vet inte att jag har en big shield. Eller, jag kan inte skjuta han ju. Han kan skjuta mig, jag kan inte skjuta han. Alltså, du... Orkar
Nej, vi har tappat deltagare. Kan jag vara med om det blir tråkigt att känna så bra? Ja, det kan du, Viktor. Vicke. Must be funny. In a rich man's world. Bara när jag gör Filip nu. Han kommer bara... Aah! Nej. Nej, vad händer? Vänta, vi är så här. I just saved the world då, bara. Jag har inte. Filip, är du inne? Är du inne, Filip? Nu byter vi skin över till det. Filip, är du inne på streamen? Men jag ska vänta på min mobil, eller den ligger här, vänta. Hoppa haunted. Ska jag hoppa haunted? Haunted. Okej, det kommer inte komma någon där, men ja. Jag kör ändå. Vi kollar nu. Jag ska kolla hur många subs jag har nu. Let's go. Okej, the moment of truth. Kolla här. Ja, det står just real. Haha. Aj, 132. Jag har ju tappat. Jag hade 135. Ja, det är 135 alltså. Bound. Ja. Yeah. Just I gonna do. I gonna jump on the deals. Jag gillar inte haunted, men jag kan ändå stoppa det. Vilka inne? Jag hade 135 och så bara, jag hade 133 till sen började, jag tappat en sub. Tror du det kommer någon, Henry? Jag tror inte det kommer någon. Okej, där är en. Det är typ två stycken i platsen, tror jag. Nej, jag kommer ju få springa skitlångt. Jag lovar. Jag ska gå upp i detta. Ska jag göra. Oh, vänta. Hallå. Lag. Så fick jag det här. En liten clinker. Men vilka är inne? Alla som är inne skriver någonting. Jag vill veta. Ännu mer minis. Jag gissar på att den kista här. Nej. Åh. Här var den. Ta den här först. Kaffe. Jag dricker. Ej. Aha. Du är kung. Den var bra, Viktor. Oh, det är folk här ju. För skön. Du skämtar med mig. Where are you? Här inne är han. What? Yes! Jag tror rädd jag var. Jag kunde ta pampen som var där, men... Oj, jag var nästan inne för ju! Och så behövde jag ladda också, det var det. Hade inte han pamp? Nej, han tog aldrig... Vänta, det var ju en pamp här borta typ. Där ja. Oh!
Landar det någon här? Tror det verkligen inte alltså. Jag lovar. Jag kommer hitta Chagjag. I den här kisen som jag är. Eller med. Chagjag eller med, jag lovar. Nej. Så jag måste hitta mer ammo. Och en AR. Den var tagen. Vad skönt, det är lutat här. Men. Yes, han har. Jag vill så. Nej, jo. Snälla. Kista. Men, hallå. Okej, nu ska jag ta detta här. Ska jag dra till Pleasant sen, eller? Gustav, kör ens Fortnite. Men du är säkert bra om man kör ens Fortnite. Ja. Okej, vad körde du på då? Alltså, kör du på PS4 eller kör du på eller Xbox eller vad? Eller på dator eller vad kör du på? Vad kör du på? Jag kör på eller jag har PS4 så jag kan köpa på det. Jag körde det på det först. Jag kör Tyrant. På PS4. Kan du raida min kompis? Raida. Åh. Oh. Liksom över 2016. Men jag ingen, det kanske inte är någon av mina subs som vill stubba på honom. Who cares? Jag behöver också 200 subs. Kan han raida mig? Men jag tror inte jag hjälper han så mycket. Okej, hörni. Efter den stunden så går vi in och så spammar vi hans chatt så skriver vi, alla skriver någonting. Okej? Okej, hörni. Alla hörni, gå in på, eller efter ett gamet så ska jag... Det kraschade. What? Det kraschade. Det kraschade. Okej, då går vi in på hans. Då går vi in på han. Vänta då. Vad är det? Nej. Vänta då. Det är så här. Då gör vi. Och sen gör vi så här. Oj. Där har vi köpt en bra. Vänta, en lucky and multi. Okej, vänta. Oj. Lucky and multi, okej. Är det han? Streamar han ens? Ja, han streamar. Okej. Hörrni, alla går in på Lucky and Multi. Alla går in på han. Lucky and Multi. Okej, okay, är alla inne? Han har inte kommit in ännu. Eller vem är det? Vad heter han? Han kommer in nu. Va? Vänta. Eller? Okej, ni alla skriver... Hallå,
alla skriver, vad ska vi skriva? Jag är död. Alla skriver ninja is here. Okej, okay, alla skriver ninja is here. Alla skriver ninja is here. Jalla. Alla ninja is here. Oh! Kom igen. Nej, skriv ninja is here. Vem skrev, vem är fotbollsfille som skrev ninja is here? Alla skriver ninja is here. Lol. Ninja ser skriver någon. Oh my god, vad är det här egentligen? Vad är det här? Vad är det här? Oh! Är det någon som raidar mig eller? Eller vad? All is here. Ninja is here. Oh shit. Alla som är nya på kanalen, glöm inte att subba. För jag ser att det är många nya. Var det ninja här? Är ninja här eller what? Alltså, jag måste gå in på min stream. Ja, det har gått, eller jag vet inte. Alltså, vadå, är ninja här eller vad? är det någon som rider mig? Åh, vad nice, alltså, åh, vad nice. Vänta. Tack för subben. Nej, ingen. Nej! Han kollade på min stream och kom och pinsamt. Det är nice. Ninja is here. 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 Har du gått? Jag blev raidad av fotbollsfilmer. Aj! Jag trodde. Tänkte väl att det var en. Aj! Okej, alla lämna, alla lämna, alla lämna, alla går ut, alla går ut. Alla subbar på han. Alla subbar. Alla subbar på han. Sen går vi ut. Okej? Okej? Subba. Det var nice. Vad nice. Alla hörni, ska vi raida någon mer som inte har många subs? Alla subbar på min kanal. Kalle, ingen kommer se det där för det är så visa eller dölj. Så jag kommer tyvärr dölja den, Kalle. Nej, jag kan visa den. Alla subbar på Hallan Kalle 12. Alla subbar på Hallan Kalle 12. Hallå hörni, kan ni någon mer liten youtuber? Vänta, jag ska kolla. Åh, det var skitkul. Och så sökte han upp mig också. vi söker på Fortnite svenska. Vänta, ni ser inte nu. Vänta, jag är inne på Fortnite. Vänta. Och sen där live. Där. Någon som inte har mycket subs. Vänta, vi ska kolla efter någon här. Han kanske. Han har 59. Ska vi köra han? Nej, vi kör inte någon med webb. Eller med cam, vänta. 75 subs. Vi kör han! Men vi kör han. Alla går in på... Vänta. Kolla här, ni ser nu. Jag drar över till min andra skärm, kolla här. Så. Hörrni, alla går in på... alla går in på... Nutrace 12. Jag skriver i chatten, okej? Okay? Jag skriver i chatten när jag stavas. Vänta. Vänta, skriv ingenting än. Men du skriver ingenting än. Okej, okay, så heter han. Alla går in, se till. Där här nere. Okej, okay, jag kan adda dig sen kanske, Gustav. Okej, okay, hörni. Oh, vad nice det kommer vara, okej. Okay. Hörni. Så vi skriver ninja is here igen. Okej, okay, hörni, skriv om ni vill att vi ska skriva ninja is here igen. Okej, okay, hörni, skriv, eller gå in på han. Och sen så skriver ni ingenting. Okej, okay, skriv ja om ni vill se, om ni vill att vi ska skriva ninja is here. Okej. Till labyrinten. Hej här Albin. Här ligger det vapen. Ska vi skriva det här nu? Då får Albin revolven. Vill ni det? Oj. Albin. Nej, Kalle, skriv ninja is here. Okej, okay, alla skriver ninja is here.
Alla skriver ninja is here, ninja is here, ninja is here, ninja is here, ninja is here. Kom igen, ninja is here. Nej, ninja is here, inte king. Ninja is here. Brokale, brokale. Kom igen Gustav, skriv igen. Kolla. Ja, ja. Kom igen, ja, ja. Kolla chatten nu. Kolla chatten nu. Men kolla chatten nu. Ja, bra. Vilken kista? Ey, vad fan har du blivit raidad eller? What? Av mig, jag är så liten. Hey boys, jag tror jag har blivit raidad. Det kommer in fett många på min stream. Många! Hur många? Jag ska, jag kan kolla. Fyra! Ey, ey. What? Det är så kul. Jag går på den. Har ni kungen som är med på detta? Alltså? Oh my god. What? Okej, okay, alla lägger en sub på honom. Alltså, de skriver ninja x här. Sex många. What? Alla lägger en sub. Jag lägger en sub. Vem fan har raidat mig eller vadå? Vad händer? Han kan inte visa över mig. Kolla chatten, Albin. Hey, campfire, campfire. Jag dör. Fyll jag skriv för många gånger. Ja, jag ska kolla. Ninja is here, king. Åh, vad kul det är så. Här ligger en år. Ninja is... What the... Ja, eller hur? Och så skriver han ninja is here. A-E. Ey, tack som fan boys. Ey, det ligger år här. Kalla hashtag raid. Jag har shotgun nu. By me. Hashtag raid. Raid. Nej. Nej, vänta. Hashtag. Vänta, höll vi gör detta någon, vänta, vi gör detta på en till, vänta, jag svar. Hej! Hej, tack mannen. Hej! King är du? Hej, din kille får rida mig. Vadå då? Jag går in i fast kanal nu. Oh yeah boy. Vad heter han? Vänta. Fotbollsfail. Hej! Fotbollsfille, vad skön. Ska du prenumerera? Ja, subba på mig. Lite läge. Elias, ska du subba? Alltså, tänk om vi är i cirkel just nu. Kolla, vänta. Ja, oh, vänta. Du fick. Nästa cirkel. Just en ny. Nej. Ej, tack som fan för din prenumeration. Nej, kom nu när han ser att jag streamar. Jag är inte king. Fan. Nice man. Ja, tack man. Riktig kung är du. Du fan, lägge. Tack så fan för din subman. Riktig igen. Tack man. Respekt. Tack. Så, okej, hörni, vi raidar någon annan nu. Åh, vad kul detta är, alltså. Detta är så jävla kul. Vänta, vad hette han? Lukas Lundahl, okej då. Vänta. Lukas Lundahl.
Spelar Fortnite eller? Ja, Adrian. Där är han. Avicii låtar. Fortnite longstream, okej? Okay? Hörni, alla går in på Lukas Lundahl, okej? Okay? Hörni, Lukas Lundahl, okej? Okay, vänta. Lukas Lundahl. Vänta, vänta. Oj. Lundahl. Okej, okay, alla går in på han. Skriv ingenting, hörni. Kommer jag vara snälla nu, hörni? Skriv ingenting. Var snälla, skriv ingenting. Okej, okay, jag säger till vad ni ska skriva. Okej, okay, lyssna på mig nu. Okej, okay, jag väntar in. Vi kör en minut till. Tills den är 41. 21, 41, 42. Jag tror på PS4. Okej, okay, kolla nu. Det här kommer vara så nice. Okej, okay, ni som är inne, skriv i min chat. Ej, någon subbade. Skill Twins Mini. Tjo, brush. Tack för subben. Hörni, vilka är inne? Skriv i min chat. Min chat, vilka som är inne. Skriv om ni är inne. Skriv ja om ni är inne. Nej. Okej. Okay. Eller jo. Okej. Okay. Vi kan inte titta på två lag samtidigt. Nej. Ej. Ja. Tack för subben. Okej, okay, hörni. Okej, okay, nu skriver vi. Skriv ninja i ser, ninja i ser, ninja i ser. Hörni, ninja i ser igen, okej? Okay? Ninja i ser, ninja i ser. Tja, Lucky en multis. Vi raidar den. Ninja i ser, ninja i ser, ninja i ser, ninja i ser. Bra, bra, bra. Och så skulle vi ha första dansen också. Ninja i ser, hörni. Bra, bra. Kommentarer. Kalla. Och tre inne. Kalla. Jag kommer få landa lite ut. Ja, jag subbar för dig redan. Lucky en multi. För jag skickar hem för mamma och undrar hur det var. Vadå? Får jag se? Vad tror du på det? Nej, ni är kings, ni som skriver. Jag vet, ninja is here. Jag tror på det! Tack så himla mycket, hörni. Ni som skriver att jag är ninja. Det är tre stycken. Är någon annan det stream kanske, William? Vänta. Många. Fyra, fem. Åh, vad kul detta är. Alltså, det är så kul. Fan. Innan får jag köra ett game till sen. Visst, alltså den här streamen har gått otroligt bra. Bra! Jag har varit... alltså, jag har 10 likes. Nej, jag likar. Alla som är nu och kollar, likar videon. Ja, jag likar. Och dela. Hallå hörni, alla likar hörni. Hörni, alla på min stream. Alla likar. Det är så kul. Ser den. Ninja i ser. Ja, en är no skin. Lukas, vill du ha många tittare eller? Ja. Jag kan ge dig en köra och min Instagram står att de ska komma in. Oj, tack, gör det. Okej, hörni, vi raidar någon annan. Okej, okay, jag kommer få någon nu. Okej, okay, vänta. Fortnite svenska, så. Vänta, jag ska hitta någon nu. Live. Okej. Okay. Jag tar vi går lite längre, så att... Där är min! 6 tittare. Giveaway, duos, nej vänta, en tittare, vi tar någon som en lite mer info. 100 Fortnite-kring. Ja. Okej, okay, här kör vi! Jag får leka med mina kompisar. Jag lekte inte med en kompis, jag var med en kompis. Vänta, ej, kan du kolla på min senaste edit? Det andra jag ju om. Jag var med Adjan 050. Ja, vänta, ta en med webcam. Okej okay, då, jag tar med webcam, jag försöker hitta någon då. Ingen har ju webcam. Ej, han här kanske har. Nej. Men han är 94 subs. Då köper han. Det var ju chatten. Ja, ah, man kan inte... Ah, ja, det var inte nice då. Kolla på den här då, fan tittare. Men nu köper den här då. Han har ingen. Skit i det. Vi kör då. Okej. Okay. Alla går in på... Vänta, jag skriver i min chat, hörni. Vänta. Zack är... Okej, okay, han har 861. Vänta, är det värt då? Avgöra. Han har...
TV. Han heter det. Så heter han. Alla går in på han. Alla går in på han. Skriv ingenting än. Alla går in. Ja, skriv ingenting till han än. Moonlight, jag kan gå in på det sen. Ja, sen. Nej, han avslutar den. Gå inte in på han, han avslutar den. Han avslutar den. Kolla på en annan. Kör han här. Han här kommer bli hypad. Fan, han lanar. Han kör solo också. Det är ingen som kollar. Nej, vi kör inte han. Vänta. Jag försöker hitta någon nice alltså. Han, ska vi ta han? Nej, det är nej, men det är han inte, det är inte nice. Han har webcam, han har webcam, han har webcam. Ja, hörni, vi kör han. Hallå. Jag är bara vid bajen. Hörni, jag har hittat han, jag har hittat han. Jag skriver vad han heter. Han har webcam också. Okej, hörni. Infan, infan. Oh, det är så himla nice. Det är så himla kul. In på hans. Ni, det som är inne, när ni är inne, skriv i min chatt. Skriv ut det inne. Skriv inne. Jag har bara en gran här. Vi ska ju kolla ram. Nej, men inte. Va? Kolla rammen på streamen. Vill ni veta bästa stället att jag är med på? Här är det. Jag chatta om man kollar. Alla vi kan sitta och campa där, jag kan visa det. Okej, okay, alla som är... Okej, okay, bra. Du vinner, bra inne. Okej, okay, skriv ninja i ser. Ninja i skrev. Skriv så här. Hello, what's up, people? Skriv så, inte i min chat. Skriv en annan. Ninja i ser. Ninja i ser. Ninja i ser. Kom igen, kom igen. Alltså, den här killen har bara tagit skott. Okej, okay, alla skriv... Bra, William, bra, William. Ninja i ser. Kom igen, kom igen nu. Skriv, men skriv, jag skriver också då. Det är bästa stället jag kan. Bra, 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 bra. Här är lite. Det är den där tunneln. Jag har shotgun. Jag behöver shotgun, jag har ingen shotgun. Bra, hörni, bra boys. Ninja is here. Ninja is. Kolla chatten, kom igen. Kan vi kolla chatten nu, kolla chatten. Här går man in. Om cirkeln är här, då bygger man bara en massa såhär trapp. De skjuter på oss. Hitta pump! Hit! Pabbe. I need healing. Ninja i serie, säger blomman. Vem som skjuter? Holy fuck, ninja i serie. Han är död, jag dör. Ninja is here. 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 Kom igen, läs chatten då. Vänta, varför spammar alla ninja i ser? nu. No way ninja is in my stream. Han är fan inte på min stream. Why is everybody spamming ninja i ser? Ja, det är någon annan person som raidar. Vem raidar mig? Snabbt? Nej, skriv inte vem som raidar. Skriv inte vem som raidar. Skriv inte vem som raidar. Raidar någon dig? Alla spammar ninja i ser. Well, clearly it's not ninja, but to the fuck is raiding me. Jag ska kolla. Skriv inte att det är jag. Kom igen. Skriv inte att det är jag. Oj. Subscribe for content. Da. Nu är ni inne. Ni kommer att hypa. Bara woohoo! Subscribe for good content. Eller så är ni svenska. Och bara hjälpa med mig. I'm ninja. Det är droppe i. Ja, ja, du vet. Nej, vad har jag gjort? Nej. Åh, vänta, jag måste fick en... What the hell? Nej, jag fick fan vad jag är. I'm ninja. Ja, alltså, vad fan är det med? Har någon en shotgun till mig? Vad gör han? Vad gör han? Tio inne nu. Någon shotgun? Någon en...
Have någon en tänkt? Det är Ninja som går in på massa fake-konton och spammar Ninja Series, I promise. Okay. Det är personer som skjuter med en crossbow. Nej. Okej då, vi tar en annan. Kör en annan. En titta, vi tittar någon som. Standard, eller jag har inte ändrat något så jag antar det. Okej, hörni. Vi kör han Dante, okej? Jag skriver i min chatt, hörni. Okej, Dante. Kunde du kolla? Jag kan inte kolla nu, jag håller på. Det här är så kul, vänta. Jag kan kolla efter sen. Eller alltså när jag är efter streamen. Eller ja. Eller en annan stream om du vill att du ska kolla. Alla går in på Dante, alla som är in. När ni är inne, han skriver inne i min chatt. Inne i min chatt. Men det finns Och titta, 2200. Som är kombat, då den vi kör, då byter man med L1 och R1. Efter denna, please, kolla på stream. Vänta. Han dör. Inne, okej, bra. Skriv Ninja is here, hörni. Alla skriver Ninja is here. Skriv Ninja is here, jalla. Jalla skriver Ninja is here. Bra. Ja, Ninja is here, eller hur? Fotbollsfille, lämna gärna ens. Va? Ninja is here? Nej, omöjligt. Blir jag raidad eller något? Nej, det är sinnet. Vadå Ninja is here? Och vi skriver alla Ninja is here. Vänta. Raida Ninja dig. Nej. Men då hade jag skrivit mycket mer. Vem raidar mig? Vilken king är det som raidar mig? Okej, okay, vänta, vi skriver inte att jag raidar än. Är det Friptas? Okej, vi skriver Abbe is here, okej? Okay? Vem är det som raidar mig? Eller vi skriver Citrus is here sen, okej? Okay? Citrus is here. Abbe is here. Vem är det som raidar mig? Okej, jag skriver. Lämna gärna en sub, ni som är nya. King är du som raidar. Oj, vänta. Raid by me. Hashtag raid by me. Okej, kolla hans reaktioner då. Fan, exakt när jag dog. Varför skriver alla ninjas här? Lucasinho. Det är inte jättemånga alltså. Men tack som fan för raiden. Lämna gärna en sub. Woodballsvilla. Raid by me. Oho, kingen, legend, fotbollsvilla. Lämna en sub på din kanal. Tack så fan. Okej, jag subbar nu. Lämna gärna en sub, ni som är nya på kanalen. Sub. Jag skulle uppskatta som fan, king. Kan jag vara med? Alltså jag har kört subgames hela kvällen och så nu frågar ni om ni kan vara med, men... Okej, hörni! Okej. Ja, fan. Det är nice. Tack som fan. Uppskattas. Legend är du. Nu missar vi, eller nej? Greasy boy. Okej. Vi kör, nu skriver vi... Okej, nu ska jag hitta nu, så skriver vi Abbe is here. Vad är detta då? Noll titta, det här kollar vi inte på. Vi skriver Abbe is here sen, okej? Okay? Så kolla om det är någon som har 100 tittare. Nej, den kollar vi inte på. Så vi kollar på den här. Vänta. Jag ska fråga Tuva sen om hon har Johanna på sig. Ja, vi... Someone is liking här då. Someone. Ja, vi skriver, vänta, vi raidar den här. Jag kan be om det om du vill. Nej, jag kan bara skriva. Satan, jag har 800 sten. Jag vill inte att du ska skriva till min gör. Okej, så, han. Okej. Ingen skriver någonting än. Och sen skriver vi, de som är inne. Skriver inne på i min chatt. I min chatt skriver ni inne. Ja, så jag vet vilket.
Okej, okay, jag kollar. Ja, just det, jag glömde. Ja, jag kollar efter den då. Jag kan ta det så kommer jag typ nej. Vänta, alla som är inne skriver inne. I'm in, okej, bra. Viktor eller någon är inne. Okej, bra, Viktor. Är det legendary, vad heter det? Gustav, är du inne? Sån grej. Det är... Nej, det är två silence pistol and heavy. Vänta. Okej, ni, vi kör nu, vänta. Vi skriver så här. Nej, det var en silence pistol, en heavy och en... Okej, skriv Abbe is here, Abbe is here, Abbe is here, okej, jalla, skriv det, skriv det. Okej, okay, skriv Abbe is here. Nu när vi har hört så mycket. Jag har 303. Bra, bra William. Kom igen, är ni? Vänta, what the fuck? Det är fyra inom min stream, vad fan händer? Bra. Vad fan händer? Sigge här med mig nyss, om du kan ta det. Fotbollsfille, Abbe is here, va? Vadå Abbe is here? Abbe? Va? Och så skriver Abbe, Abbe is here. What the fuck? Riktig Abbe. Åh, jag. Åh, yes, bra! Abbe is here. Nej. Jag ska kolla chatten. Ja, jag gör det. Abbe, ja. Det är oss många som skriver Abbe is here. Zorik också. Isoro, vad menar du med Abbe is here? Är Abbe inne på Sigge stream? Nej, men det får fyra inne. Ja. Det kan ju vara några. Om han raidar mig, då kommer jag slå honom. Det är fem innan nu. Vem? Nej, jag vet, han fattar ingenting. Abbe. Nice. Nej, jag ska inte slå honom. Jag ska med pussa. Nej, Abbe, jag fan lägger. King. Tack, Fille. Du blir mobbad, ah. Abbe boy, om du är inne. Ja, ah, bra, bra, Gustav. Kärlek till Abbe. Du skriver. Han är fan king. Alla spammar Abbe raid, Abbe raid, alla spammar Abbe raid. Jag blev raider av Abbe. Nej. What the fuck? Vad menar du med raid av? Alla, alla proffarna skriv Abbe raid, skriv alla, skriv Abbe raid. Nej, gå in på hans stream. Abbe raid. Abbe raid, what the fuck? Vi ska gå in på Abbe stream. Jo. Alltså alla tror vi, då tror jag också på det. Jag tror vi på det också. Åh, bra svamma! SG, då kör vi vanligt. Nej men vad fan? Nej. Det är osmånga som skriver. Men han har inte ens en stream. Han streamar inte ens. Nej men man raider ju alltid i slutet av en raid. Eller... Ja men raid! Han har det på Twitch. Jag går in på, eller han har det på om han raidar mig då. Åh, oh, han tror på det. Bra ni. Han sa det på Twitch. Abbe. Nej, han streamar väl inte ens. Streamar han? Nej, den är slut. Nej, den är slut. Men kolla i den. Abbe hostar ett... Okej, vänta. Okej, okay, alla skriver just a prank. Just a prank, bro. Eller ska vi det? Oh, just a prank, bro. Världens gurka. Just a prank, bro. Bonsen grills som är inne på sig i spel. Jag kommer att ligga en stor här inne också. Ja, men jag har en stor. Han raidar inte mig. Som är inne just på... a prank, bro. Jag visste det så jävla hårt. Nej, vem skrev det? Fotbollsfille. Fett elakt, den lilla bögen. Elakt? Det är fan 31 grejer. Just a prank, bror. Ej, Sigge. Jag verkar inte. Vadå? Ej, vi bygger Skybase, kom. Vad fan är det ingen igen nu? Kom, vi sticker. Asså, ni är så jävla dumma i huvudet. Fett elakt. Hej, Sigge, här. Vad är det? Där. De blir arga. Men det stod så här... Jag har 34 grejer i min chatt, om du fattar. Vad var det jag skulle ta? Mm. Sten. Är jag subbar på honom då? Nej, det har jag inte alls. Han stackar.
Fan vad bullshit. Alltså alla spammade Abbey Raid. Hey, Sigge. Mm. Har du 999 trä också? Nej. Ja. Bra, kom. Ja, ska jag börja bygga eller? Raid by... Va? Så det? Raid by me. Fotbollsfille. vad fan, Fille. Sån här vänta, inte det Filip Persson tror jag. Nej! Sån här trappa eller? Ja, exakt. Annars ska jag ha det kingen. Så, jag går långsamt. Oh, jag höll på att trilla. Har du kingen här då? Alltså, oh my god. Vänta, hör nu. Fett elakt ändå, tycker jag. Ja, men ändå. Vänta. Oh, jag ska fan ge revenge på dig, alltså, min lilla... Alltså, borde det inte vara ett räcke här, på denna sidan? Alltså, Ville, jag tror det är fel, vänta. Vänta, släpp. Ville, jag fixar så du raid. Ja, jag vet. Tack, Magnus. Jag kan få edita så. För mig stod det att du trillade ner. Tack. Sådär, ja. För mig stod subbar, att du var utanför. Subbar på dig, ja. Ja, jag tackar subben. Han Fille. Nej, bygg inte. Ja. Ska vi raida med? Vad tycker ni? Ska vi köra? Ska vi raida eller ska vi köra Fortnite? Ej, vänta! Hej, han! Hallå! Han, det här är perfekt. Det här är perfekt. Men jag har, hur mycket har du? Hörni, det är perfekt. Okej, okay, vi kör den här också. Vi måste köra den här. Okej, okay, raida. Adam är på Fortnite. Ja, där är Sam. Vänta, kolla här. Vi måste raida den här. Nej, jag har inget. Han heter så här. Är du säker? Just det, hallå, videon. XT. Åh, efter den här. Jag lovar dig. Jag lovar 100%. Jag kollar på din video efter den här. Det var för jag hittade det bästa nu. Okej, okay, jag lovar Moonlight. Annars så slår jag mig själv. Alla, när ni är inne på han som jag skrev, när ni är inne på han, då skriver, då får du skriva inne igen som vanligt. Oj, med stort C. Jag har 15. Så. Ska jag få? Eller? Ska nej, jag det är lugnt, det är lugnt. Ja, så, den som är sista där. Och näst. Har du typ bandage eller något, för jag har 30 åt det. Kolla, nu är det 6 inne, kolla här. Okej, okay. De som är inne skriver inne på, i min chatt. Håller koll i chatten. Ej, kan inte jag bli mod? I mean, bra. Okej, okay, skriv till det Abbe is here. Skriv Abbe is here, hörni. Abbe is here. Abbe is here. Okej, okay, samma. Abbe is here. Hörni, Abbe is here. Okej, okay, bra. Abbe is here. Skriv Abbe is here. Kom igen nu. Spamma Abbe is here. Alltså, du borde ge mig... Okej. Okay. Åtta som kollar! Nu! Kolla här. Ja, bra. Jag kan ge dig snart i så fall, inte det här gamet. Alltså tjena, Abbe is here. Fotbollfylle. Abbe is here, Abbe is here. Abbe is here. Oh! Snälla, snälla, snälla. Snälla, jag tror på det, snälla. De spammar Abbe. Yes, bra. 10 tittare. Ej, 11. Ja, oh, bra Gustav. Abbe is here. Nej, aldrig. Aldrig. Alltså, oh my god. Jag måste kolla. Jag måste kolla. Nej, alltså. Tjena, Abbes. Abbe raidar dig, så. Jag måste kolla snabbt, vänta. Jag bygger in det. Real. Nej, nu kommer du bli. Abbe raidade på Twitch och sa att du var king. Jag sa att du var king. Nej. Raida fortfarande. Ey, Abbe, du är king. Så du vet, om du tittar på den här streamen, du lägger... Ey, tjena Axel. Vi raidar Axel. Ah, jag sa att... Ja, bra. Tack, Moonlight. Och så... Nej, alltså, han gjorde det i slutet. Jag har ju fan 8 tittare. Jag har aldrig haft det i hela mitt liv. Om 8 han skulle haft upp 1000. Abbe is here, säger de. Han fattar ingenting, jag vet.
Oh! Hallå, lova, ni svär, ni på allt. Hallå. Jag skriver, alla skriver, alla skriver, vi lovar, eller vet du, skriver, vi lovar på allt. Sånt som man skojar med, okej? Så, nu har ni lärt en stor jävla läxa som ni kan känna. Han gjorde det i slutet, säger de, men va? Ja. What the fisk, hallå? Stinas reaktion! Stinas reaktion! Vi lovar, men han är inte live. Han är inte ens live. Vänta. Hallå, han är... Han är inte ens live. Nej. Han är inte ens live. Vi lovar på allt. Hallå, är det helt... Jag lovar ni. Nej, men tro inte på dem. Nej! Abbe, men jag tror inte ut på dem. Gjorde de? Ja. Live, synes. Åh, du... Live? Men han avslutade den precis. Alltså jag vet inte vad jag kan lita på i... Nej. Vad ska jag göra liksom? Fille, alla lägger en sub. Oh, alla lägger sub! Alla lägger subs! Han raidade dig. Hallå, jag kommer bli knockad. Kan någon hjälpa mig? Jag kan inte hjälpa, jag har 30 åker. Hörrni, alla skriver, alla subbar så han får 120. Jag kommer klara dig. Får man en eller två kronor man pratar om honom? Du dör inte alls. Ja, jag bestämmer det. Har du något heal? Nej, då skulle jag ta. Alltså, han får det så unrated det jag svär. Alltså, han tror får det så jävla hårt. Alltså. Vi är säkra. Nej, skit i. Nej, alltså jag tror på dem. Tror på oss. Jag tror på dem. Jag ska gå in och titta på Twitch sen och se om han. Hallå hörni, skriv inget mer, bara gå ut. Hörni, skriv inget mer, bara gå ut. Okej? Okay? Bara gå ut. Okej, hörni, bara gå ut. Axel, man går in på andras YouTube eller så här. Och just nu ska jag kolla på den här. Okej, jag kollar på dig nu då. Besök kanalen. Jag ska kolla på dig då. Vilken format är ditt? Okej då. Alla lägger en sub på Moonlight. Okej, alla lägger en sub på Moonlight, okej? Jag boy. Någon subba. Tack Magnus, subben. Åh, gick ni hos. Åh, bam. Åh! Jag boy. Åh! Jag lägger en kommentar. King är du... Den var nice, Moonlight. Riktigt nice. Nice utskrivning. Asgrym är ditt Moonlight. Ja, asgrym. Grym. Skit nice. Filip, vi raidar. Tack, brush. Vi raidar folk, hörni. Filip, alla är på raidar, okej? Okay? Alla går in på... Okej, vi kör en till. Detta är så himla kul. Vänta, det var den här vi inne på innan. Ja. Oh. Det var den här som ligger skitarg. Vänta. Vi går in på någon som har typ 3. Ja, vi har raidat den här. Det är 28 pass kvar och jag har fortfarande inget var. Ja, just det. Han hade ju... Va? Vad är hans chatt? Ja, det är en video. Skönt, tråkigt. Eller vad? Det kunde inte vara. Ja. Vänta, har du kollat på den här innan? Skjut inte! Vi kollar! Är du med? Vi kör den här. Raida mig. Nej, inte nu. Vänta. Oj,
Okej, hörni, vi raidar den här. Hörni, raida han här, vänta. Kan ni sätta på era här, typ? Ja, visst. Jag har mina 45k. Okej, hörni, det fanns en med webcam. Ja, jag skiter. Han, alla, in på han, in på hans kanal, in på hans kanal, in på hans stream. Så kör vi, okej? Är någon subba? Tack, AV Gamers. Kan du raida Albin Game? Kan jag göra sen? Tack som banan, the AV Gamers, för din sub. Uppskattas väldigt mycket. Hörni, vi, de som är inne, de som är inne. Alla som är inne ute där på han. Som jag skriver inne. Alla som är inne på han. Alla som är inne på han. Alla går in på han. Inne, okej, bra Gustav, bra Gustav. En av mig inne, en av mig inne. Och sen några 306 i stenhuset. Det folk överallt. Okej, en av inne, inne. Ja, du är inne, okej. Det vet vi. 280. Eller nej, en av mig är inne. What? Jag tog skada. Alla hänger med, alla hänger med, kom. Vart? Inne, inne, okej. Okay. Hörni, alla skriver Abbe is here. Hallå, alla spammar Abbe is here, Abbe is here, Abbe is here. Abbe is here, hörni, Abbe is here. Abbe is here, Abbe is here, Abbe is here. Inne, bro, bro. Abbe is here, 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 Abbe is here. Here. Okej, okay, kom igen. Bra, bra team, bra team. Abbe is here, Abbe is here. Bra, åh oh, herre vad ni spammade. Åh, oh, bra, bra, bra. Nu dog någon. Ej, min bolt. Kolla. Ej, gurra, gurra, min bolt. Skojar du, vad gör du, gurra? Ej, vad gör du, mannen? Det är min bolt. Kom igen, kolla chatten nu. Hör ni spamma? Min kill, min bolt. Min kill. Fan, gurra. Låt mig på. Ej, jag känner. Det är fight här. Ja, vi kommer. Jag kommer. Men kolla chatten nu. Ej, va? Det är bra. Ja. Vänta, är det Ray? Ja. Vänta, är det Ray? Vad händer? Jag tror att man går ner till lunchen. Vad händer? Ej, tjena till honom. Vad händer? Vad är det Ray? Jag tror det fan är Ray. Min hundrade vinst här är Ray. Vänta. Abbe, Ray, den är från Twitch. Vad? Abbe, jävla legend, om du ser Abbe, du, alltså du är fan riktig jävla legend på YouTube. Alltså den Abbe! Alltså kom in på min streamen. Ha? Kom in på streamen. Vänta, inte Abbe, Abbe! Va? Jo, Abbe! Fast på Twitch. Abbe? Va? Nej! Fan, jo, jävlar. Men hör du dåligt eller? Eller hur då? Jävlar, vet du vad? Ja, det är en detta är så kul! Nice. Detta är så himla kul! 326 subs huffar. Bra Axel, bra Axel. Jävlar, vi ser 45, Abbe ser 67. Tjena trampolin Axel. Alltså, vänta, vad händer? Vänta, jag måste in på Twitch, vänta. Vänta, jag måste in på Twitch. Vänta, har stängt av streamen, har stängt av streamen. Vänta. Jag måste in på Twitch. Jag måste in på Twitch. Jag måste in på Twitch, vänta. Vad? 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 Vad coolt. Men vad fan, det är coolt. Ja, det är coolt. 15 personer. Alltså, ni är legender. Alltså. Och sätter på ringklockan. Jag har en shoutout-tävling. Nere på min kanal sen. Ni får bara gå in på någon video. Fatta för shoutout av Gustav. Abbe med... Nej, skojar du eller? Alltså, Abbe! Det är folk rakt fram. Fille, sen skriver vi att det var din kompis, Abbe. Okej, då, vänta. Förlåt, men vi är alla inne på vilken skoja kan vi... Nej! Nej! Slut skriva det! Vi skriver min kompis, Abbe. Alla skriver min, eller alla skriver fotbollsfilles kompis, eller Abbe. Okej, min kompis.
Abbe, skriv fotbollsfilles kompis Abbe. Fotbollsfilles kompis Abbe. Nej! Din personen inne, så alltså ni får gärna lämna en sub. Ja, jag subbar. Någon blir 232 typ. Kan vi fokusera på dem som pushar oss? Ja, det tycker jag med. Det är bra. Träffa en med granat. Är ni något på gun? Tog gun. Ja. Det kommer en med, det kommer en till med nail launcher. En till kommer pusha med nail launcher. Okej, alla skriver, vet du, fotbolls, alla skriver fotbollsfil eller hashtag fotbollsfil raid, okej? Okay? Vänta, jag skriver hashtag raid by me. Okej, skriv fotbollsfil raid. Skriv fotbollsfil raid. Fotbollsfil raid. Fotbollsfil raid. Fotbollsfil raid. Fotbollsfil raid. Fotbollsfil raid. Alla ska vi fotbollsfylla raid. Viggo, jag droppat av er. Viggo, bakom dig. Nej. Oh yes, grym. Hey, jag fick en sub. Vem? Oh, han subbar på mig. Kung är du. Kung är du. Den blir utan dig just då. Hej! Det är med mig! Han är med mig! What? Han är med mig! Inte där vid mig, men ja. Ni tar han. Tonjan inte! Leo! Ni kan ha den, boys. Tillbaka nu, ja. Han står still, Du hinner. Du hinner nog resa. Jag håller koll på. Åh, för skön vad nice alltså, kolla 139 subs nu, kom igen nu. Okej, vi raidar nu mer. Nej, han har redan raidat. Nej, jag kommer ju glömma allt det där. Vi har raidat, det är så himla många. Är han här då? Nej, han känns inte nice alltså. Vi måste raida någon som känns skit nice. Han, 06 Melle. Det är 28 pers kvar och jag har fortfarande inget vapen. Jag landar. Va? Detta var ju för en stream ju story. Ja, in på minna. Men vi kallar vi raidar ju, kallar det skitkul. Tjo Filip, vi raidar, det är skitkul alltså. Varför streamar ingen live? Okej, hörni, men vad skön. Vill du göra live? Okej. Okay. Nej, den här har vi redan gjort. Han här då? Okej, okay, den här är det. Det är 26 tittare, vänta. Okej, okay, vi kör han här då. Let's go. Stockholm Brothers. Okej. Okay. Vet du, jag subbar igen på den här. Just det, han. Jag kommer ihåg den, okej? Okay. Hörni! Stockholm Brothers. Okej, okay, Stockholm Brothers. Alla går in på Stockholm Brothers, okej? Okay. Stockholm Brothers. Inte idag, imorgon antagligen, eller hur, volleyboll? Ska jag kalla dig volleyboll eller volleyboll? Tack så mycket, S-Mile på sidan. Hörni! Skriv inne om när ni är inne i min chat. Nej, skriv inte igen. Okej, alla skriver Abbe ser. Abbe ser. Alla skriver Abbe ser. Abbe ser. Bara jalla Abbe ser. Kom igen, Abbe ser. Bra. Spamma Abbe ser. Kom igen.
Skit. Vänta. Varför skriver folk Abbe is here? Kommer jag inte ro på det då? Raider live Twitch. Se till ifall du hittar om du har minis. Okej, nu kommer han inte gå på det, kolla här. Han raider det dig på Twitch. Ja, och tack ifall han gjorde det. Ja, okej. Jag raider dig? Det är folk som sett Abbe raidade mig, men jag märkte typ ingenting. Aj. Det där var ingen lyckad. Det finns ju i det här lite söndriga huset. Där finns det en pump och en tag. Nej! Hörni, vi livade. Det här var ingen... Det här var ingen nice. Det här var inte nice. Det var inte nice. Det var... Han hade inte många tittare. Eller han hade många tittare, så då fattar jag alla. Det här! Han! Ja! Jag bästa! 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 Jag bästa! Jag bästa! Jag bästa! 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 Livade han innan. Fripp-tass. Det är tre stycken i min klass som har ADHD. Fripp-tass, okej? Det må you know. Fan, vad kul. Anton, välkommen till stream. Okej, vilka som är inne? Alla som är inne, skriv inne. Skriv ingenting än, okej? Vänta. Och Anton, det är subgame vissa dagar. Okej, bra. Skriv ingenting än. Jag tror vi kommer tyvärr inte kunna hinna köra just idag, men skulle kunna köra någon annan dag. Men på mig. Vänta. Okej, bra. Hallå, skriv ingenting. Jag ska komma på någon ny, vänta. Vem som har ADHD i min klass? Skriv okej. Okay. Skriv case. Okej, hörni. Alla skriv okej, Abbe ser. Alla skriver Abbe ser. Spamma Abbe ser. Abbe ser. Abbe ser. Abbe ser. Abbe ser. Abbe ser. Okej, alla spamma Abbe ser. Abbe is here. Vänta Brolin, du är ju fan och krigar nu. Bra, Abbe is here. Jag satt upp en ramp bakom, eller ovanför mig. Och då nej, jag... Lash. Bra! Lash. Bra! Nej, vänta, jag har inte ens märkt att iskaninen har gått på. Nej, det är rippen i chatt för iskaninen. Alltså. Är det Abbe raid? Iskaninen dött? Kom igen då, gå med då. Kom igen. Snälla kolla chatten. Hur går det? Hampus, nu måste du ta fram din... Bra! Jag tror på det! Skriv Abbe raid! Nej, är det Abbe raid på gång? Abbe raid! Alla spamma Abbe raid! Abbe raid och Abbe is here! Abbe raid och Abbe is here! Abbe, det är jag som skickar alla dina donationer, så du vet. Nej, sluta. Är det här Abbe raid alltså? Nu blir det röd... Nej, sluta. Åh! Jag tror fan. Jo, tror det. Det är som med alla dina donationer, så du vet. Det är som att du har donat 10 000 spänn. Brolin alltså. Vet du en sak? Vad heter det? En på min stream har donerat 1 000 spänn. Så jävla skönt. The more you know. Ampus, du är så jäkla rolig. Varför streamar jag inte med dig alltså? Abbe, om det är du som är inne raider här så... Shit, jag vet inte vad jag ska säga. Tack så jättemycket. Är det Abbe raid? Jag fattar ingenting. Eller är det bara som han brukar vara raider om... Det är frågetecken alltså. Men i alla fall, jag ser att det kommer in nya folk. Ni får jättegärna subba det. Det skulle betyda sjukt mycket. Glöm inte att sätta på... Jag ska skriva oh my god, Abbe raid. Dra och kör med game. Very nice. Vi går in i cirkeln. Va? Abbe raid? Ja, jag blev raidad av Mia Tiger här om veckan. Nu Abbe liksom. Abbe was here. Om det är det alltså. Det är... Han streamar ju på Twitch nu, Abbe. Vem? Ja. Nej, jag tror att de streamar! Jo. Ja, Abbe är typ fan... Jag vet inte om jag ska säga förebild, men han är ju jävligt nice som person liksom. Alltså, som tror på det, då tror jag. Ja. Jag kör in Abbe. Nej, alla! Alla går in på... Nej, men vi raidar! Filip, vi raidar folk, det är skitkul! Så nu alla tror på det! Men Abbe på YouTube... Kings är ni! Alltså är det, kommer ni från Abbe seriöst? Alltså ni får skriva seriöst. Alltså jag är sjukt tacksam i så fall. Jag skulle uppskatta så jäkla mycket om ni subbar också. Okej, jag subbar nu. Min kanal förresten.
Jag skriver du, eller vänta, skriv fotbollsfille raid, okej? Okay? Alla skriver fotbollsfille raid, jag skriver raid by me. Fotbollsfille raid. Abba har inte live, nej men det kanske var så att han avslutade med en raid, de brukar göra det. Så han kanske var live, vem vet. Men hörni, ni får jättegärna subba er, så att det är en som har subbat hittills, kan vi... Hur många var det som kom in nu, typ 15 pers? Fotbollsfille raid! Ni får gärna liksom... Fotbollsfille raid! Skriv! Nej men ni får gärna dra sub liksom, det skulle uppskattas väldigt mycket. Bra! Kan vi dra, kanske dra en friska med 500 sub, så ni får bara fortsätta och... Jag kan... Men du! Vet du vad jag har sagt? Ni har nått 100 prenumeranter, då ska jag ta på Facebook. Prenumeranter! Subbar! Nej! Alltså vad gör du Fritas? Du bygger inte så bra. Jo, jag är byggare Bob. Ja, men du ska visa byggare Bob. Det här är bygg... Så här är byggare... Oh my god. Ja, vi går ner mot brålen nu. Det är en snubbe bort. Det är en snubbe... Boys will raid. Wait. 140 subs, bra boys. Hej, inte min chatt och glass. Ja, vad är jag någonstans? Jag fick en sub. Oh my god, subbar. Tack så mycket, Odva 10. Tack så sjukt mycket för din sub. Nej, för fan vad roligt. Ja, när han kommer. Du raidade. Japp, jag raidade han. Kung är du, Odava. Kung är du. Okej, okay, hörni, ut från här, vi skriver, vet du det, skriv, alla spammar king är du, sen går vi ut. King är du, jag går ut nu. Alla spammar king är du, alltså Hampus är ju bäst. Jag kommer bli snipad nu. Kalla mig Odd, okej, okay, Odd, du är king. Alla skriver king är du, sen drar vi. Så det är så kul att raida. Jag har inte så många suits, men det är ändå så, alla, de går få det hela tiden ändå. Så jag går alltid in på samma. Ej, den här! Skön, han inte streamar inte ens. Okej, okay, vem ska vi streama? Filles liv! Har du typ nå healing? Okej, jag vill om... Okej. Vi, ska vi... Nej, jag kommer inte upp. Nej, vi tar den med webcam. Jag försöker hitta den med webcam. Nej, webcam. Jag har ingen webcam. Måste dra Fille ses. Okej, jag har det. Ta med webcam. Ja, jag försöker hitta någon, men ingen är ju... 97 tittare. Så det är Vidde. Vidde. Vi tar han här, han har ingen webcam, men pallar inte. Vad kör vi med nu? Okej. Okay. Alla in på I just want to be... Vänta. Okej, okay, kolla här. I just... Oj. Du ska se åtta. Just want to be... Ja, men du får ju kunna ställa in dig, fast. Edin. Så. Mitt är alltså... I just want to be Edin. Nej, två inne, eller jag är inne, för jag är inne på min egen också. Men skriv gärna vem du är inne så blir det fett nice. Okej, okej, då, hej då. Alla går in på I just want to be Edin. Okej. Okay. Alla går in, kom igen. Alla som är inne skriver inne. Alla som är inne skriver inne. Det blir din snåre. Okej, 142 subs nu, oh my god. Tack så sjukt mycket, hörni. Vem säger snåra? Alltså... Kan ni något det? För Kalle, har ni något emot muslim? Va? Isak. Eller inte Isak, men Akve. Ah, ingen går in. Okej. Okay. Är det någon som är inne, hörni? Muslimer, han bara säger... Alltså, de är dumma huvudet. De står med Malmö och sånt tillbaka. Okej. Okay. Slänga ut... Vad sa du? Slänga ut alla. Vad svär jag? Jag bara... Okej, okay. Finns... Slänga ut alla från din sort också. Är han inne? Är han muslim eller Axel? Jaha. Och sen den, titt.
Vad sa Axel? Jag skriver Abbe Raid en gång, sen så drar jag. Kolla, om man tror på detta är det konstigt. Jag skriver en skriver, okej? Okay, team, skriver Abbe Raid. Vi två spammar Abbe Raid. What do you mean? Fotbollsfiler! Samma sak för jag svarta. Shushushu, fotbollsfiler! Kolla, Abbe Raid. Läget. Fan, Abbe Raid. Abbe Raid? Vad är Abbe Raid? Aj, vet han inte vem Abbe är. Jag har ingen chauffe. Nej, då ska jag skriva Abbe Raid, A-R-A-I-D. Alltså, de kommer ta över min chatt med Abbe Raid. Alltså, de har skrivit, oh jävla. Men... Hallå boys, okej. Okay. Team Holkin skriver Abbe Raid. Zachary Aden skriver Abbe Raid och fotbollsfilla. Jag har skrivit det. Det är livestream. Det är livestream. Abbe. Abbe raidar dig på Twitch. Nej, va? Nej, det är dig. Jesus, så tror jag på det. Tror på det. Nej. Alltså, de alla går in nu. Abbe raidar dig på Twitch. Alltså, nej, men det är säkert kompisarna som går in. Men hallå, hur många är det som skriver det? Fotbollsfille, Team Holdquist och... Jag kan inte... Zachary Aden. Och fotbollsfille. Ja, det har jag raidat. Har han raidat? Så är han sjuk. Men han kan inte tro på det. Det är fyra som är inne. Då är det en random person han raidat. Jag vet hur man blir. Mammas han raidade. Om han raidar. Aj. Så. Du hade för lite slut. Hur många visningar får han på sin stream alltså? Hallå boys, vet ni hur många visningar Abbe får på sin stream? Vad kan jag missa? Men ta han då. Okej, jag ser Fortnite team. Det är min kjorte. Ni vet att det är min kjorte. Jag ser inget, men alltså, men får kasta buggybomb. Får kasta buggybomb. Ja, vi drar nu. Så dra nu. Ja, oh, det här var kul. Jag ska bara kolla här. Jag kan choppa man. Este man Pablo sto oggi. Alla liknande. Pablo Pablo oggi. Sicario. Vova. Tja, Kalle. Alltså Kalle, ser du många subs jag har nu eller? Jag har 142 subs nu. Let's play some Fortnite or yeah, eller what do you, vad tycker du? Åh herre, vad kall min mobil är. Min mobil är iskall. Min mobil är iskall. Adam, Eben och Duo. Ska vi köra Duo team? Ja, vi kan köra Duo team. Är du team? Team, vi kan köra duo. Gå in på Fortnite då. We can play some duo. Jag kan adda dig. Accept. Jag... Tjena bro! Hallå? Mannen! Tjo! Hör mig, ja. Vänta, kolla mina subs då. Okej då, kolla. Vänta, har du fått många eller, Kalle? 14. Vi kan inte köra nu, vi kan inte köra nu, vet du, Magnus, men... Vi ska köra duo, men vi kan köra typ någon annan dag. Kalla mig Benjamin. Okej, okay. Varför ska jag kalla dig Benjamin om du heter Magnus?
Eller va? Alltså det är så kul raid, alltså det är så kul raid. Men 42 subs. Oh my god. Hörrni, ni är bäst. Vänta, jag kollar på mobilen nu. Oh my god. Hörrni, team, gå in så länge. Jag kommer snart, men gå in så länge. Kommer snart in. Okej, bra. Jag kommer snart, hörrni. Var kvar i streamen. Så är ni snälla. Bra. Eller vänta. Aj, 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 då. Nej, vänta. Hörrni. Streamen. Vänta. What? Oh, just, nu har jag det på den här ju. Oj, vänta. Oj. Tim. Jo. Hallå? Ska vi? Ja, hallå. Jo. Tjena. Vänta på lite. Vänta på lite, jag ska bara kolla en sak. Jag hör inte dig. Va? Så. Eller nu kan jag fixa. Det var skitkul att raida. Ja, men fan. Vad sa du? Alla... Ja, alltså alla, vissa trodde ju på det. Ja, det var så kul. Och så var det typ 5 stycken som skrev. Ja. Vi på den då. Vann du någon solo? Jag kom tvåa. Men sen, du skulle säga ett game, då så här. Då så hoppar jag retail. Vänta. Tim. Ja. Ett game så var jag retail och så fick jag sjuk i, jag fick sjuk i, så var det typ 27 kvar. Så kommer en noob och så får han mig. Nej. Jo, det kunde få jättemånga kills i det gamet. Ja. Det är första gången jag raider och så. Ja, de skiter. Vad vill du då? Va? Vad vill du? Jag kör retail. Greasy, ah, greasy. Ah, okay, eller retail, greasy, vad vill du? Okej, vilka är inne? Vilka är inne? Vilka är inne? Så jag är så himla varm. Herregud. Jäklar folk. Herre. Vi tar samma hus. Ja, ska vi ta Brick? Okej, dog. Okej, du kom först ner där. Jag tar ner våningen då. Ja, det är pump. Jag har 2 pumps. Ja, jag kom. Ja. Här, kom här. Det ligger pump här inne. Var det AR till mig? Eller vill du ha bursten? Okej, den sköter. Det ligger pump här inne, kom. Här. Okej. Okej, vi drar här. Jag tror de är här. Vi går och kollar vad de håller på med. Där är de. Åh, jag hostar den.
Han är jättelåg. Ja, jag vet. Någon impuls eller? Ja. Där är han, där är han. Ska vi ta en ska vi ta en på lekparks? Där! Uppe där är en. Kom, jag vill, kom, kom, häng med mig. Nej, vad fan gör jag där? Nej. Aj, jag hade inget att bygga med. Vad gör jag? Ja, bra Axel. Hade du Chagjag? Han har 2 HP! Va? Och han har 2 HP. Oh, hopp, nu är det bara 2 inne. Alltså jag gick upp jättemånga subs. Jag har 142 nu typ. Jag hade 132. Yes. Hallå. Nej, du vet om någon subbar. Hallå, om någon subbar. Ja. Det kommer upp på skärmen då va? Ja, det är wiggle. Wiggle. Nej, jag har inte den. Alla står på led. Jag är inne. Okej, bra Axel. Du. Jag ska ha hela skärmen med chatten. Snobby. Du kör snobby. OK. Alltså den här streamen, jag har haft det jättelänge alltså. Eller jag började klockan 8. Nästan 3 timmar. Jag var inne rätt tidigt. Ja, det var du. Oj. Så gick jag åt mellan. Ja. Jag trodde ingen skulle gå på det, för jag har ju inte många subs. Eller så här sånt typ. Ja, det var nice. Och så trodde de på det. Jag hade nog inte trott på det, för jag trodde det typ skulle vara inte där typ 100 nästan typ. Ja, men andra var ju helt kopplade. Ja. Jag såg inte han sånt där. Han sprang ut från känna kingen show. Han sprang ut eller han så här, sprang. Det var skit. Ja, jag tar Lifeport eller... Jag kör modden. Jag kör modden. Fast jag... Ja, då jag har en tactical. Okej, vi måste springa lite. Tjo, tjo. Zapp, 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 zapp. Så. En lila skopad var. Yes, jag får. Jag tar minis. Jag har ingen AR. Eller jag har en skopad var. Ja, det har jag också. Nej, jag drar nu. Kom till mig. Ja, jag drar hit och tar den här kisten som var här. Snälla Norr. Ja, men så får jag en till scope av här. Fan, jag har inte heller någon. Jag hade gärna uppskattat en pump. Det gör jag. Jag går till det här.
Vänta, det är folk här, eller det är en här. Där, jag ser en. Se två pers, två pers. Ja, bra Axel. Vad är de? Åh, han är jättelåg! Han är där. Åh, han är jättelåg. Jag hostar han och sen, ja. Han hylar. Här är ungdom. Här är han. Där är han, är jättelåg, han är jättelåg. Han är vä- oh! Finns det någon år? En skar. Ah, visst, hade du någon år? Nej, oh! Vänta, vi har så, vänta, kolla här. In i auto. Ja, ah, jag drar vidare lite. Efter en år. Har du en pump? Jag har pump på tack. Ja, ah, alltså, har du, eller hittar du någon mer pump? Kan jag stack, jag har min, tjena Kalle, Axel han bara om du vinner så donerar jag 5 mille. Okej, okay, team, vi måste vinna när du får 5 mille. 5 mille? Mm. Fem. Axel. Okej. Okay. Jag har en mille då. Ja, då får du, du får 3. Tack. Ja, oh, in i stormen. Ja, vi måste. Herre, jag var inte med på det där. Nej, jag har två medkits. Okej, bra. Jag har 10 bandage, en slurp, 3 minis. Nej, där ligger en... En mini? Ja, jag tar den. Okej, jag har en mini. Ja, jag har 6. Vänta, vi tar den sen. Ta den sen. Ja, kubba in mig. Innan för mig bara. Okej, det var inte så långt. Blå pump. Var? Okej, kan jag få din pump då? Jag droppar den där borta. Jaha. Jag tar en grön och tack. Ja, tack. Tjena, XX46XX. Ligger en kista där. Ja. Hur många... Detta är till snart. Hur många dagar? Det är 2 dagar kvar. Oh yes, minis. En AR. Yes. Jag droppar ner minis så får jag 10. Jag har 10 minis. Gott. Tjena Kalle. Hej, nu sköt. 2 dagar kvar, ja, jag vet. Just I know. Gå in på min, Kalle ska gå in på min kanal, då kan jag välja om det ska stå här. Om jag ska visa det eller dölj. Jag tar ingenting så det blir dölj. Jag har launchpad också. Jaha. Det är kul, ni är launchpad. Axel, följ med om du inte gör det, please. Jag har gått upp jättemycket supers alltså. Jag har gått upp 10. Okej, okay, här. Det är säkert folk i tiltet, eller det är det. Ja. Jag måste hacka. Kolla så lite utan tiltet. Är du taggad tills på lördag? Eller nej, vad säger jag? Måndag. Jag? Ja. Vad händer då? Det är Valborg, tror jag. Eller vi ska ju träffas. Ska vi träffas, eller då? Ja. Vad gör du då? Så Kalle, nu har jag gjort det. Ja. Okej, här är en kista. Okej, jag gissar på att det är en submachine gun grön. Lägger en sub, du verkar vara king. Okej, tack så mycket. Thank you very much. Kalle, om han subbar nu så kommer det att komma upp igen. Ta du kistan och ammo boxen. Men hallå. Men hallå. Kan jag få komma upp eller? Nej, ett med. Jag har 3 medkits. Eller är det folk? Var? Där jag ser. Jag ser där. Det är en, tror jag. Kommer mot oss. Alla skar. Två pers. Jag fick
Jag kommer. Han är jättelåg. Taggar han. Ja då. Ser du mitt HP eller? Ej, vänta. Skar till dig. Ej, jag får bandagen sen. Hallå, märkigt. Och har du det? Okej, kan du komma? Vänta. På stormen? Ja, jag har. Här? Men den kommer inte ens. Jag bygger in. Jag bygger på de andra minikylsen. Ja, men jag kan stärka dem för jag har 8. Ja, okej. Då blir en över. Ja. Då kan jag köra dubbel shotgun. Ja, jag kör också det. Ta en slurp. Eller jag måste dricka lite kyl. Ja, det... Jag tror inte det. Och alltså, finns det ingen bolt? Okej, har du någon mer? Ligger en minikyl här. Bra. BRB, okej. Berb. Bride. Fille, 4 kills. Ja, boy. Kungen. Oj. Så 15 man dock också. Och vad ska vi? Nu ska vi launcha någonstans. Ja, ah, om du vill, vad vill du? Där är den! Han är inne i fabriken. Ej, vad fan är det? Ej, vänta, vad är du? Du står åt olika håll. Är han i det? I andra också. Okej. Han är under oss. Var? Under här nere. En är där och en är i det andra. Han är noob. Han står där under trappan. Här vid mig, kom. Så jag kommer till dig. Ja, han står. Ska jag var? Här, där nere för trappan. Bra. Det är fler, det är en till. Har han? Nej, det hade han inte alltså. Okej, bolt nu, alltså bolt, let's go nu, alltså bolt. Här inne en till, bara så. Där är han! Woohoo, har han bolt? Oh, tack. Är det värt att ta med? Nej. Det ligger med här. Tar du upp det, eller? Ja. Är det värt att ta med? Där är en till. Det är jättelångt bort. East. Skiter om. Nu, jag tror att Axel är lite nervös nu. Ja, de där 5 millarna. Mm. Axel, dina 5 mil är nice, skriven. Du behöver mer material. Det behöver jag. Oj, shit, det behövde jag det. Okej, jag tar, ska vi vänta nästa cirkel? Vi ska nog dra innanför. Eller, ja, jag är innanför. Okej, jag har 9 minus, så detta går ju väldigt bra. Vad ska vi? Okej. Kom med bakifrån nu. Mm, de kan komma från stormen. Jag såg fler folk, de bygger upp på berget där uppe. Okej, oj. Och jag gick precis upp. Du har launchpad, va? Ja, vi ser på stormen. Nej, det är de, andra sidan. Ja, jag vet, det var där jag menade innan. Eller typ. Nades typ. Okej, vi skiter i dem. Om vi hade haft bolt hade det varit lite lättare. Okej, vi måste springa lite. Vänta, jag måste klia mig. Ah. Oh my god, Vival Julian. Ej! Vival Julian! Shit, han är typ så här. Vänta. Han har ju mycket subs, hallå. Vänta. Vadå? Det är en som har så här, så kolla hur många subs han har. Raider han dig? Nej, men jag råkar gå in fel. Nej, vad händer? Vänta, jag måste kolla. Trean, vänta. Nej, men alltså han kom in och han beskrev nice, vänta. Han har 20 000! Jävlar. Han har 20 000 prenumeranter. Ej! Shit! Fråga om han vill köra. Ej, hallå! Jag vet inte om han kör Fortnite. Kör du Fortnite, Vival Julian? Så fall vill du vara med. Vi springer nu. Ja, gör vi. Oh my god! 20... Ja, han har 20 kors. Shit. Ja, jag vet. Jag har gått upp. Jag har fått 10 subs idag. Oh my god, han är inne. Okej, ska vi bygga upp?
Eller ska vi springa? Och vill du? Nej, vi springer. Okej. Okay. Eller ja. Alltså, oh my god, han har... Ja, vi gör det. Det är onödigt. Vi tar den sen i slut. Nice. Oh my god. Han bara kom in. Hype i chatten. Och hype in i chatten, Reno. Nu är det inte fake, för nu så har han skrivit i min chatt till och med. Och jag har 49 trä. Grattis, hinna ej köra. Okej, han skrev grattis, hinna ej köra tyvärr. Men King är du, fortsätt med det du gör. Man. Okej. Nej. Jo, han skrev det. Kung är du, ja har det. Ska du dra, ja, jag tror han ska dra. Han skrev, inte köra. Är det folk här framme? Är det? Nej, vänta, jag är långt bak. Vänta, jag är långt bak. Åh, jag har bort ett jättestort träd. Kung är du, viva Julian. Kingen i gingen. Ser de inte nu? Nej, jag såg att de har bort ett skitstort träd. Där är de, här är de. Var? Två pers. Du är duktig, fortsätt. Oh my god. Koordinat. Tagran. Jag kommer upp här. Håsar han. Ja. Nej, jag fastnade. Ibba. Är med teorit, ser du? Bra. Ja. Skid också. Okej, jag försöker. Makram. Enkelt. Jag håller koll på den andra. Då. Kom han. Vänta, jag går ut. Där är han. Han är för fan. Ja, förlåt. Nej. Jag har han. Nej, det har jag inte. Jo. Vi ser. Han är jättelåg, han är skitlåg. Jag dog! Och det är så jävla bra. Det är två andra. Visst är han, Vivian. Alltså, oh my god! Nu kör vi alltså. Det är en jävla game. Jag ville, har du med? Ja, jag med. Hur många? Oh, yes. Ey, du får shielda mig, jag droppar shield. Ja, jag har man med. Oh my god! Nu vinner vi detta, så vi kommer vinna, alltså rip Axels pengar alltså. Så. Jag har 7 kills. Vi drar ut här. Nej, det kan man inte, vi gör så här då. Okej, nice. Ligger det inte... Du skämtar. Ingen bolt. Nej, jag gillar inte semi-auto. Jag skiter faktiskt i den. Eller, jag tar den. Ta den och så har något att sikta med. Ja. Var är den från sista då? Bushcampus eller? Ta så härifrån. Okej, let's go. 9 kills. Nu kör vi alltså. Nej, jag har 7 kills. Hej! Där uppe är de! Nej, ser du basen? Nej, de är inte innanför. Det är inte de. Vart i hela för den här? Där! Nej, det är inte dem. Nej, jag siktar in. Det är inte dem. Det är inga där. Är det de? Andra sidan. Ja, jag ser. Okej, pusha inte. Eller vänta. Pusha, vänta. Han hugger. Och vad är det? Det är två pers skit också. Vi är innanför. Pika, har du boll? Bygg större. Vänta, vi bygger två olika. Åh nej! De pushar ju. En pushar jättehårt. Ja, jag ser han. Han är typ här. Jag vet. Den andra kommer där bakom. Bra.
Han sitter och pikar lite här. Han taggade mig. Kom tillbaka lite, skydda dig. Jag tar mig. Har du explosives? Nej, inga. Skit också. Den andra här. Jag märkte det. Båda här. Håsar den. Håsar den igen. Är han död? Nej. Låg som en banan. Och håsar den igen. Svara den inte fin. Knockar han. Bra, en kvar. Här är han. Skada. Jag är jättelåg, jag har 3 HP, jag har 3 HP. Nej! Han är jätte... Alltså, jag hade 3 HP, jag hade fått... Hur mycket HP? 17 och 11! Visst, jag ser dig så ljust. För Axel, nej, det är nu Axel är med och låtsas som ingenting. Vilken tur! Han har 3 kills! Han har 3 kills! Om jag hade haft mer HP. Alltså, om jag hade haft med HP hade jag fått han jätteenkelt. Alltså, vad fan? Om jag hade haft med HP, alltså. Jag är så jävla nära. Det är bara vilja min. RIP, det. Ja, det är RIP. Så nära. Tittar han fortfarande? Nej. Ja, nu är Gustav innanför. Jag tror inte han tittar. Jadå. Nej, Axel skrev jadå. Men alltså, om jag hade haft mer HP, om jag hade hinnat ta mina minis eller någonting så kanske jag hade fått han, eller jag hade det. Ja. Det var första gamen typ. Ja. Jag hade fått 9 kills. Okej, okay, hörni, vilka inne? Han började med att skriva nice. Och så skrev Gustav bara, oh my god. Synd för dig. Ja. Jag var på det här. Åh, så nära. Ja. Det hade varit min 80:e vinst. Ja. Man skrev, du är duktig, fortsätt. Kul. Detta är nice. Detta var en nice stream. Skid. En, två. Det är 2 andra. Okej. Jag ser en Rex. Jag ser Rex. Det är bredvid hela huset. Ja, jag tar detta tror jag. Ja, jag vet samma, det är bra. Men jag har ingen shotgun och jag kommer aldrig få det kista. Aj, så får jag en semi-auto. På riktigt. Har du något vapen? Jag har semi-auto. Ja, det finns en pistol. Finns det en pistol? Ja, vill inte du ha den då? Nej, jag når. Ja, bra. Vad är de då? Yes, jag tackar för, jag tackar för, jag tackar för. Skön alltså. En taktikal till dig, en taktikal till dig. Jag vill ha en mini av mig. Nej, okej. Okay. Nu går vi för dem. Okej, vad är de då? Jag tror att båda tog dass. Är det han? Var? Ring lastbilen. Lastbilen NV. Där kom. Där. Här. Gå på taket. Jag ser.
Vad fan? Bra. Han är inte där, ja. Han hoppar ner där. Bra. Knockad. Nej, vem? Den där nere, bra. Död. Ja. Död. Så jag vill gå för looten, men... Var är han? Här inne är han. Jadå! Nej, fick du han? Uff. Jag är glad. It's a lot of bad things and they wish and I wish and I wish you know me. Yeah. Alltså jag är glad. Ja. Oh my god alltså. Bra Rami, jag är 18. Ja, jag har lite, jag har 148 så du kan få. Vänta, jag ska hacka den här. Jag spelar match mot Ekagen idag. Du tror det? Ja. Ute. Vi vann, första vann vi med, det var 8-2 och sen andra vann vi med 6-0. Yes. Vi är bäst alltså. Easy. Oh. Och de blev helt förbannade så de så sparkade på oss och allting. Nej. Jo. Surga. Uh-huh. Har du bandage? Ja. Okej, okay, få ett. Stor kyl här uppe. Yes. Har du minis? Va? Jag har tre minis. Nej, men då vill jag ha en. Har du tre minis? Ja. Okej, okay, kan du droppa en? Eller ja, och sen behöver jag ett bandage. Ja. Du kan bara droppa ett bandage. Dra till... Vad är bandaget? Stor. Har du droppat bara? Ja, kan du droppa ett. Okej, vi måste dra lite. Okej, hej då William. Kan inte kolla mig hej då? Okej, alla dratt. Titta, där han fortfarande. Jag tror alla... Om ingen... Är det någon inne? Om ingen annan... Om ingen skriver något så stänger jag av den. Va? Ja, oh, men nu vinner vi. Jag kollar. Ja, oh, William kollar. Jaha, oh, jag trodde du sa hej då till... Jaha, oh, du sa hej då till Axel. Ja, jag ska backa. Sa hej då till Axel. Okej, okay. Oh, det är bra, William. Men det är ju väldigt bra. Alltså, vet du vem Mio... Ja, oh, Axel och... Eller Gustav också. Vet du vem Mio Tiger är? Ja. Oh, han fick ju en... Han är, du vet, han satt ut sån här C4 och så här gick han jättelångt bort från den och så fick han en C4 kill från 2433 meter. Kill. Va? Kill. Ja, det finns på, eller han har lagt ut det på sin YouTube. Sin channel. Ja, var sista. Vad herre. I know where you know me. Okej, jag drar bara innanför nu. Eller ska vi göra det, eller? Jo, med. Det är nice att landa där vi landar, för då får mycket trä. Ja, alla lackarna. Ja. Är de, någon har byggt det ju. Ja. Det är folk där! En hackar där uppe i Northwest. Han springer där, kolla nu. Kolla nu. Snälla, stå stilla. Kolla, jag skjuter den. Åh, oh, jag taggar han! Det är två pers. Jag taggar han med min sniper. Ska vi dra upp? Meteorit, ser du? Kolla! Det åkte med... Ej! Ja, det åkte kvar spå efter mig. Är det någon som boar mig? Jag taggar den. Det är dem. Har du heavy bullets? Har du heavy bullets? Va? Har du heavy bullets? Kan vi går här, de måste ju dra innanför så vi ställer oss här och väntar bara. Ja. Men de eller nej, de måste inte alls gå innanför, de är innanför.
Era, oh, non puoi scegliere se era mi duolia. Ok. Se vi coi tiro. Ehi, si erano coi crossbow. Io dai, dai, front. What way? Where? Där på där. Där. Okej, så vi skiter i dem. Dra innanför team, dra innanför, dra innanför. Han är bra med bowen. Är det långt att springa? Är det folk här? Va? Var? Ja, jag ser, jag ser. Yes, jag missade varannan skott. Jävlar, där var den. Är jag den här? Den är här uppe. Den var den, ja. Han är låg. Jag kan inte få dem, jag tror inte. Så dog jag nästan med fall damage. Jag kom här. Det var en här ju. Han pushar mig. Han fightas. Kubbar ifrån. Nej, vänta, har du bandage? Ja, här. Just det, du behöver ju också. Du behöver också, men du behöver jag sitter i OP. Jag sitter ju min sin. Vänta, jag kommer ju få 100-100. Det kanske inte är så okej. Det kommer då. Vänta, det är chill. Vi har honom, vi har honom. Jag är ifrån. Jag tar honom. Ja. Bra team. Jag fick en. Här är något. Jag kommer. Han är färgad som fan. Sorry för jag tog din kill. Stora. Ja. Stormen. Jävlar. Tja, Kalle. Jag med. Jag också massa med. Okej, vi drar innanför. Har du launchpad? Nej. Vi drar också. Men vi har ju med, så det är chill. Jag har massa med i campfire. Bra. Och massa bandage. De där blir ägda. Ja. Joe, William och Filip är inne. Alla är inne nu. Jag tog handcannon istället för... Legendary handcannon istället för... Semi-auto. Ja, men det är bra. Och. Nu ska vi bara klara det här. Men vi kan inte dö av stormen. Det kan... Jag mätte dit igen. Det där var intens alltså. För fan, du hann med varje. Ja, det var. Vad fan gjorde de? Ja, det kan man. Nej, vi går runt berget och pallar inte bygga upp och bygga ner. Vi är bara förbi det här berget så vi. Okej, vi kommer komma lite, men vi tar ett med när vi kommer. Jag tar ett medkit eller slösa. Jag har 99 shield. Skriv lite saker där ni. Okej, nu är vi nära här. Jag kanske inte ens kommer i stormen. Vi är lika snabba som den ju. Ja, gött. Jag kommer inte i den i alla fall. Jag kommer i alla fall inte det. Nej, jag springer bara raka sträckan igen. Ja. Om vi ser någon så bara skiter vi dem. Japp, jag har en. Yes, jag kommer inte ens i stormen. Ja då. Är det folk i, vet du det? Där är det folk. Får jag sätter mig i röda flygen. Okej, så... Det är ett fort här. Ser du? Ska vi bygga bas? Dropp och ner. Kolla nu när jag får de här handkanen alltså. Ska vi pusha någon? Vad gör du? Ja, bra. Kolla nu. Men får han upp? Nej, jag skiter i. Ska vi bara dra innanför? Jävlar, vilka baser. Nu ska vi bara dra innanför.
Okej, vi gör det. Det är inte mot oss. Är de där nere till vänster? Ja, där är det. Det ska vi ta droppet. Vi gör det. Legendary Bolt, jag hoppas. Jag skiter i att bygga nu så du kanske inte ser mig då. Hoppa det snabbt. Show. Han spammar show. Okej, snälla. Bolt. Ja då! Nej. Oh, ta Big Shield. Va? Ja, jag ska vara klart då. Jag måste avsluta sen. Det är här folk här. Där uppe. Uppe en där också. Ja, det var där jag menade. Men det är nice att jag har Bolt nu alltså, yes. Ser du dem uppe en? Ja, jag vet. Men ska vi ignorera dem eller? Vi gör det. För jag kan ta dem om de pikar och då är jag med bolten här. Ska jag vara med bolten nu eller? Är det dubbel sådär? Var det heavy bullets? Nej, just det, du droppade dina. Hur ska vi göra när vi får ta oss innan? Nu måste jag gå och fylla. Okej då, hej då. Vad är det? Är det en stand? Det är folk i den här basen, ja. Meteor. Jag vet. Ska vi bara dra? Springa bakom. Kolla nu. Orkar inte. Har du minis? Nej, vi drar. Vad håller jag på med alltså? De ligger långt nere. Långt nere? Ja, jag ser. Tack. Pusha dem. Ja. Va? Hitta dem. Akta rygg också så. En centimeter ifrån. Jag taggar den med bolt. Ja. Ska vi skjuta ner dem? Nej, vänta, de kommer skjuta mot oss. Jag var jättenär på fån. Fick en! Nej. Ska vi pusha? Jag knockar den. Ja, jag knockar den. Nej, det kommer hinna revva nu. Aj, de hann revva. Skit. Hur vet du? Va? Vet du vad de har revva? Ja, det gör... Har de gjort nu, för det har gått mer än 10 sekunder nu alltså. Jag skjuter ner dem. Akta, de kommer att snipera dig. De är där nere. Kolla, de är där. Är du? Jaha, gör så, ja. Kolla, jättenära nu. Kolla, vi nära. Jag har åtta ammo, jag har 8 ammo kvar. Vem skjuter mot mig egentligen? Jag fick in en HS på en. Jag har 8 ammo kvar. Ja, kom till mig då. Har du mycket? Eller jag har 1 ammo kvar. Kom här. Ja. Okej, nu skjuter vi sönder det. Du är jättelite kvar, okej? Nej, de är där nere nu. De är längst ner. Ska vi pusha? Vi pushar, eller? Okej, vi kör. Let's go, alltså. Men jag är rädd för grenade-launcher nu alltså. De har dratt. De har dratt. Ser du att de drog? De skjuter mot den andra. De är andra, pushar den. Den är på sidan.
Det är folk där till höger också. Jag vet. Ska vi göra en bas här? Vi gör en bas här eller? Va? Där är en, där är en. Inget material. Där är en. 54 trä eller det enda jag har. Jag har 200, 800. Inget material. Men jag kommer. 54 trä. Var du? Jag får med din. Ja, kom då. Vänta, just det, var du? Vänta, du kan få allt mitt. Jag har inte mycket. Okej, du får det då. Tack. Oh, vad nära. Bra. Är det någon fight där borta? Bra. Ska vi pusha dem som är där borta? Vänta, kom. Eller vänta, vi gör så här. Han sitter och healar på sidan av. Ja, han. Kan jag komma in? Ja, kom in då. Eller hoppa över bara. Vafan. Hoppa bara över. Vad säger du så? Resetta där. Är han springer där? Är han pickar? Pickar du? Nej, jag skjuter mot dem mot höger där. Är han kommer där på sidan? Nej, vi är i den basen. Jag vet. Ska vi ta honom istället? Ja, vi pushar honom. Jävlar, Bowen. Akta. Nej. Vi är innanför igen, Vänta, vi väntar tills han kommer va? Han är där nere. Va? Nej, vi är denna basen 240 här. Han stack! Nej, han springer där. Där. Alltså, jag tar honom höger. Det dropp precis igen bakom oss. Nej, jag går och tar det. Okej, då gör det. Jag måste ha det. Miljan. Herregud. Okej, vänta, Eddie, ta tillbaka det så här. Bra. Jaha, vi har ju basen. Nej, pusha dem! Kolla, de är där nere. De kommer. Det är klar. Vänta, ripp dem. Det är vi, de två! Det är vi, de två ju! Va? Ja, snart. Jag har inget att bygga. Okej då. Jag är med nu med min sniper. De är jätterädda nu. Jag bygger. Okej, bra. Men ta... Nej. Jag står på sidan. Jag ser. Jag fick honom, Pusha. Han är i hand. Instagram. Vänta. Kör inte. Åh, bra. Jubilation. Kolla här. Ja. Och så är ingen inne nu eller när vi vann. Nej. 6 kills. 1 kill. Men nej, jag kan inte köra mer nu. William och Gustav var inne. Nej, vad ska det vara? Slutade på topp och sen jo. Men ja, men vi kan köra någon annan dag. Ja. Okej. Okay. Och Filip också. Ja. Ja, här då. Simon, jag avslutar streamen nu. Jag har varit i typ 3,5 timmar nu. Men ja, tack för att du kollade på videon. Eller nej, tack för att du kollade på streamen. Vi hörs i nästa stream så kanske det blir imorgon. Eller en annan dag. Men tack så sjukt för den streamen. Vi har gått upp 11 subscribers. Och ni kan... Ja. Det uppskattades att vi raidade folk. Så det ska vi göra fler gånger. Men ja. Tack för att du kollade på streamen. Och ha det.